Sådär, då är vi redo igen och det smäller direkt. Emily, tusen tack för resubben 10:e månaden. Tusen tack. All right, vilka har vi här ikväll då? Tjenare Scarcrow, hej Ricka, tjena Wesper, hallå Emil Andres. Hello Selvig, yeah those Zelda thingies are, they are from the DX versions I think. You can make like little side quests, little memories and you can print them out in a Game Boy printer. It's kinda cool. Tjena Linus the Virus, hej sluska fan, Rose Pig, god kväll. Speedmouse är hela glada, hej Spyware, tjena GKs, LK Babbo. Kväll, hej Sunumang. Whisper med sina quirksar, tjena Kristall. Flickvän Hype, says Selvrig. Oh my god. Garincha, god kväll, trevligt att träffas på mässan i helgen såklart. Cotton is back, Jeppe Göransson, oh, herregud hur mycket folk är det här egentligen, Svedlund. Tjenare, upp och hoppa, inte stoppa, god kväll. Och Quid, 6 månader, inte lika länge som kebabdjur. Va? Lika länge som kebabdjuren ligger i, det är så. Quid ett halvår, tusen tack Quid. Nu har din link en röd tunika för att visa att du har varit en trogen supporter i ett halvår, ett helt halvt år. Sprinting Legs, welcome of course. Kassettband, tjena. Bra Gold Grothian, och herregud fan det bara smäller. Jag vet inte vad jag ska göra, jag vet inte vad jag ska säga. Vad fan Patrik, du är här, Grusove, tack för hosten. Oh my god, det är oj, nio host från Grusove, tack. Välkomna alla från Grusove chack. Exlo Drive, 8:e månaden, tusen tack. Viktors bror Sambo, tjenare. Och vad händer det mer här nu då? Garincha också, resub. På 6 månader. Tusen tack Garincha, tack för allt stöd såklart. Där har vi Scarecrow igen. Kommer, lurka på Spyware. Det är så trevligt så. Och Emily är number one shearer på en bit. Tjenare Viktors bror. Tycker du om Donkey Kong eller? Klassiker på jobbet nu. Tjena Don Mike Deluxe, där har du en Emily med den snygga badgen, number one bitch shearer. God kväll Limpan, tjenare Andy One. Hoppas du hade en bra mässa. Andreas Sundqvist, hallå. Rickard Firebrand, ta ny placering. Det där kommer bli slagsmål om varje vecka känns det som. Oj. 60 pers bara sitter som hökar när vi ska spela box eller 3 timmar. Vi är på bana 3-10. Alltså det är typ bana 29 eller någonting. Av 108 banor tror jag det är. Så vi kommer nog ha att göra hela veckan. Men såklart innan vi börjar spela boxel ikväll. Tusen tack alla som kollade och hejade under Tiny Ten i lördags. Nu har dammet lagt sig. Det här kan bli det sista vi pratar om Tiny Ten för den här gången. Men det var förbannat jävla kul att träna inför Tiny Ten, involvera streamen. Många har ju sett många stycken runs som jag har tränat och sen att det gick så bra för mig i racet att jag kom tvåa trots att jag softlåste Wily fighten. Vilken tabbe alltså. I maj, juni ser det ut som nästa Tiny Ten läggs av. Spelen är inte klara än. Och i maj verkar det även bli ett Mega Man 2 till Game Boy turnering. Och en sån turnering tror jag kommer utspela sig under x antal dagar eller veckor. Där man alltså har en double elimination och grejer, bäst av 3 och sådär. Så att det kommer förmodligen bli lite märkliga streamtider om den här Mega Man 2 turneringen blir av. Men jag behöver ha min revansch från softlocken, så det löser vi. Det löser vi senare, men som sagt, tusen tack en sista gång för allt stöd under Tiny Ten. Jag har kollat på vodden, jag fick höra kommentatorn sitter och snacka om mitt och RaveTubas race bland annat. Och det var kul att se alla stormmöss och grejer i chatten, såklart. Nu ska vi se, Grusova ska streama igår. Jag såg det, Grusova, att det är problem med Telia. Tråkigt att höra. 108 barn, ja du var klar nu va Kristall.
Jag tyckte du rapporterade i någons chatt igår om det var... Om det var Emelies eller så. Nu ska vi se Svedlund innan jag glömmer bort också. Tusen tack Svedlund för 10 månader! Jag såg att du hade fått dina emotes nu också. Det skrev du i din Discord väl. Nice. Och Ostmackan, tack för bitsen. Nummer 1 på listan. Emil Andres, softlåsa. Jag gjorde en grej i spelet som gjorde att Dr. Wileys tredje fas aldrig kom fram. Så jag var tvungen att spela om den sista banan. Jag hade ett lösenord förberett ifall det skulle hända. Där har vi Svedlund. Fan! Andy One, jag var riktigt positivt överraskad med Destiny. Fasen så mycket det fanns. 2 Gameboy-spel och Dragon plus Nintendo. Ja, men precis. Ja, just det. Jag såg ju bild på Instagram borde det ha varit. Kanske om det var i Discorden. Hur som helst. Vi spelar Voxel som Kristall har valt. Och sen blir det Worms som Traxan har valt. Men jag tror inte att Voxel kommer bli klart denna vecka. Vi får se, det kanske blir några extra streams av er. Timer ska börja rulla. Vi ska knappa in vårt kära lösenord. Play. Passkey. Vad har vi för någonting? Vi har ett G. Den där. Och XY ser det ut som att jag har skrivit. Och precis, och då får vi... Då ser man här. Det är det som är så konstigt. Man ser alltså vilka banor man har klarat av för att lådorna ligger rätt. Och när vi kommer till 3-10 då ser vi att här ligger banorna till. God kväll, Snusely! God kväll. GG från Svedlund. Ja, jag har sett att ni har snackat om det i SNDB-discorden också. Jag hoppas att folk har koll på att SNDB har ju en Discord ifall nu när forumet ligger nere och sådär. Make sure to be there. Okej. Okay. Den här banan gjorde jag något. Så. King of Dragons. Ja, King of Dragons har jag faktiskt haft en komplett Super Famicom-version utav. Som jag inte längre har kvar. Det var någonting vi gjorde fel här nere. Det här, nej, just det, man får backa ett steg. Det här förvarnar ju Kristall om att det där är spelets klassiker. Att man typ, man knuffar ner lådorna, vänder och går upp igen. Nej, inte nedlagt. Ursäkta Wesper, alltså det ligger nere på grund av teknikstrul. Databasen uppdateras och grejer och sådär. Fira din andra plats i Tiny Ten med en Risa. Men tusen tack Malin. Tusen tack. Kul att du fortsätter. 10:e månaden. Det är snart ett år alltså. Det är snart ett år. Vad var det för oljud som plågade? Ingen aning. Det var... Jag har inte hört det så att jag... Ja, det var en fläkt säger. Och tjänare Weird Wolf för fan. Det är lika bra att säga Hazel för han sitter väl här och lurkar någonstans också. Vi gjorde något galet här nu, men jag antar att vi ska knuffa den så där. Jag vet att vi gjorde något fel här förra veckan. Och sen blev det för sent, och så fortsatte vi inte spela Voxel. Men det känns skönt att vara tillbaka på Project Gameboy. En sketen vanlig tisdag. Sitta och harva de här. Hur många spel har vi kvar nu? 100. Det här är spel 115, det är 21 spel kvar med det här om jag inte räknar fel. 21 spel och... Jag börjar ju bli bra sugen på att berätta vad vi gör efter Project Gameboy. Men det är... Ja, jag tror jag vill hålla det till den allra sista efter att Super Mario Land är avklarat alltså. Jag tror det blir roligare att bara presentera det då. Layouten för streamen är så gott som klar. Den har såklart mom... Man Over Mars är till och fixat. Efter mina önskemål. Är det någon annan som har spelat Voxel i helgen? Många verkar ju rätt sugna på spelet förra veckan. Det får jag väl säga att det blev en liten hype. En Voxel-hype. Folk nämnde att de skulle köpa kassetten och grejer och sådär. Project Jaguar.
Ja, med en Framemeister nu så öppnas ju många möjligheter på vad man kan spela och inte kan spela. Jag har även, det vet jag att jag nämnde förra veckan tror jag, men jag har ju även bestämt vad som händer när jag når 2000 följare. Inget jättemärkvärdigt, men jag har en plan i alla fall. Och det är under, jag tror jag ligger på 19.09 står det där, om det stämmer. Nu ska vi se, vi borde ju kunna knuffa den här. Ja, precis, vi knuffar den där så kan vi gå runt där sen. Det här projekt Virtual, det är faktiskt en i världen redan, Rickard, som har fullföljt. Projekt Virtual Boy, eller den hette ju såklart inte, men han har spelat igenom alla Virtual Boy-spel. Antagligen på emulator. Men det är tisdag, vad har folk gjort i helgen? Vad har folk spelat? Vad sitter ni och gör nu? Spelar ni något nu? Äter ni något nu? Kom igen, nu är det boxel. Nu händer det inte så mycket. Nu är det betydligt mindre fokus än vad det var i lördags. Så berätta för mig vad ni gör. Jag har mest gått och sett fram emot en soft stream idag, alltså. Tjata gärna hål i huvudet på mig, alltså. Nu ska vi se, den vill man ju knuffa sådär. Man får jäkligt trevliga grannar på hotellet. Han är stor och han är röd och han är Rickard. Nice. Ett thai-mat. Nice, och vad är det för typ av thai-mat då? Jag och Emily, vi tänkte käka thai-mat i lördags, men sen hade jag Tiny Ten i bakhuvudet och jag såhär, alltså jag vill ju inte springa på toa med någon sån sorts explosiv upplevelse, så ja, vi höll oss till pasta istället. Emily spelar Stardew Valley, såklart. Ja, men tjena Bitboy. Vad ska Weirdwolf äta då? Vad äter en Weirdwolf en tisdagkväll som denna? Don Mike Deluxe spelar Oracle of Ages. Nice, det är ju perfekt att sitta med ett handhållet spel och glutta på lite boxel. Som vi ska spela uppskattningsvis ungefär 15 timmar till, ska jag säga. Projekt Virtual Boy presenteras av Postafeno i Prina, faktiskt. Viktors bror, det som är låter bror, en Peter som säger, ja, jo, det kan det också varit faktiskt, Viktors bror. Hamsat ut från den döda migen. Nice burk, sitta och skruva lite. Skräckligt att dricka påskmust och päronsplitt. Aseg tur idag som man vill ha en stadig lunch, men då så. Tjena Traxan! Från en trång buss med mycket fatura och 4G. Nice. Så mycket bränn med medusa. Kycklingsallad. Nu ska vi inte göra bort oss här. Jag antar att det är helt okej att knuffa lådorna hit. Ja, precis. Och sen ska vi se till att inte göra bort oss här också. Men bara man tänker inför varje bit man tar tag i nu så borde det här vara safe, alltså. Jag tror att det är enklare att gå den övre vägen än att gå den undre vägen. Tjena Bonnie Lipton! Kul att se dig. Hoppas allt är bra. Bragorgrotten äter kylling och karne mot låda. Håll lite rast i. Ja, då så. Tjena apan. Ja, vad fan, softlocken på Megaman. Men det som var det viktiga med softlocken på Megaman var att jag faktiskt bara gick i mål lite långsammare som nummer två. Rave Tuba var ju totalt 10 minuter snabbare, så den där 4,5 minuten jag förlorade på Megaman, då hade det blivit ett roligare race, ett jämnare race att kolla på. För samma sekund jag softlåste Wily så vann ju Rave Tuba officiellt. Men jag kollade på reprisen, alltså. Fan, han var nära på att dö på slutbossen i Ninja Gaiden. Då hade han behövt spela om hela bana 5 i Ninja Gaiden. Och det skulle jag säga är ungefär samma tid som softlocken. Han dog på första bossen i Ninja Gaiden och sådär. Och det var... Fan, han var nära på att dö på fjärde bossen på Tailspin. Och... Så han hade verkligen flytet på sin sida. Sen var han duktig. Han var den värdiga vinnaren, absolut. Jag säger ingenting annat. Men han hade de här små turen på sin sida. Som sagt, hade han tagit en smäll till på Ninja Gaiden slutbossen, då hade ju vi legat neck alltså på Megaman. Helt klart. Tjena Mechanical Monkey! Pizza i frysen, ringde morsan och frågade om vi kommer att äta potatis och fläskfilé. Aj. Ja, ibland är det bra att hälsa på sina föräldrar. Gud, så får man lite pluspoäng där också.
Ja, precis, Kristall. Han är en av de bättre Mario Land-spelarna i världen. Så jag visste innan racet att jag var tvungen att klara av Tree Zone, alltså fågelbossen i Mario Land, innan han ens skulle gå in i Mario Land. Annars skulle det vara kört. Nej! Jag kommer aldrig kunna få en hit, va? Nej, jag kommer inte kunna klara av den här banan, tror jag. Frack! Man blir sugen på att prova Ninja. Ja, Ninja Gaiden på Game Boy är ju ett av de bästa. Så nu ska vi se. Ja, Selbrick, Hero-grannen is the best. Thank you, Selbrick. Thank you so much for bits. Kaffe plus häst är lika med. Jag limpa satt och skrek. Men du då? Nice. Ja, jag har låst mig. Men det som är nice med det här spelet är att man kan ta retry. Och nu håller jag nere A-knappen. Så härmar gubben exakt vad jag har gjort. Så jag kan bestämma hur länge jag vill att... jag kan inte dra i dem. Men det är skitsamma. Nu kan vi sitta och snacka skit. För nu härmar gubben det jag har gjort ett tag. Kommer du, ja, Tiny Ten-apan är i maj-juni nästa gång. Mo har inte utsett alla spel än, så han håller på att forska med det. Ska han göra nu under mars månad. Faktiskt. Så det som är lite läskigt med han har sagt maj-juni, att det kan ju bli RSM-helgen. Och det är ju tråkigt om man missar det tack vare det. Tjena stubben, välkommen. Fanskap. Ja, den funktionen är inte jätte... Så den spelar själv om man misslyckas. Jag snabbspolar ju bara mina moves liksom. Hur anmäler man sig till Tiny Ten? Man behöver i princip sett inte anmäla sig ens Xlo. Utan man måste vara i deras Discord när racet är. Men de brukar sätta upp föranmälningsgrejer. Men så länge man är i Discorden 20 minuter innan racet börjar så får du vara med. Ja, Traxan, det var förbannat kul alltså. Men det har ju tagit mycket träning. Och det... Ni ska ju inte glömma bort att jag har suttit under hela Tiny Ten-träningen. Har jag samtidigt spelat över 150 timmar Monster Hunter World. Så i praktiken hade jag kanske kunnat träna 50-100 timmar till. Men kommit kapp Rave Tuba i Super Mario Land är nog inte gott alltså. Varför inte bara... Ja, jag vet, Weird Wolf. Men det här var ju typ... Jag tror det här var det åttonde spelet på Game Boy eller någonting. Det här är det första Game Boy-spelet med password. Sen är jag för mig att det var någonting mer. Var kul och Dave... Ja, vi får se, Emil. Problemet är att vi bor så långt ifrån varandra och nu för tiden. Och att han har familjen och grejer. Men jag förstår inte hur det funkar med att din skärm... Ja, men de restreamar ju Xlo. Så det gör de det tekniska helt enkelt. Han fångar ju min stream helt enkelt. Du skulle kunna fånga min stream och streama den. Helt enkelt. Tjena Mutu! Ja, tack Traxan. Tack Traxan. Det var kul som fan. Jag tror nästan jag gillar att dyka upp med... Ja, men du får höra lite Star Song. Så, nu slutar vi. Nu börjar jag spela på riktigt här igen. För problemet var väl helt enkelt att vi måste fylla hålen nere till höger först, eller något sådär dumt, va? Vi börjar med att göra sådär. Nästa tangent händer upp med boxen. Du har suttit och pratat om det där faktiskt, Garincha. Du är inte helt ute och cyklar. Förmodligen kommer ingen styra upp det, men de vill ha typ så här The Crappy Five eller någonting. Och alltså man spelar bara de här asdryga spelen som aldrig tar slut. Game inte längre grann. Ja, fast vi bor ju i samma stad fortfarande. Jag tror man räknas som grannar fortfarande. Nu ska vi se här. Den här... Ja, jag ska tänka de andra boken. Ja, Mutu, hur har din helg varit då? Fick du kolla på Big 20? Fick du ta en kik på... Jag missar ju Big 20. Tyvärr.
Som jag förstår det rätt, har du alla 10 spel i en rad så väljer du själv. Du kör med live split som det vore en vanlig stream. Ja, du streamar precis som vanligt, Exlo. Så det enda jag gjorde var att jag tog ju bort, jag hade ju bara gameplay. Halva streamen gameplay och sen en timer. Så streamar du precis som vanligt. Du behöver inte ha splits om du inte vill heller. Men splitsen är ju vettiga så att man har koll på hur det går för en. Om man ska köra backup strats eller om man ska pressa. Ser man att man ligger på en riktigt bra guldsplit så kanske man vill fortsätta pressa. Och sätta ett grymt PB liksom. Så du behöver inte göra någonting alls Exlomen än att streama. Men de vill inte att du ska på massa alerts och hade man haft igång alerts, facecam och eller mikrofon, då hade man aldrig fått kommit upp på restreamen. Var ju även stor CSGO-turnering. Okej. Ja, Hammerin här är en del av Big 20 alltså. Nej, om man behöver inte ha emulator heller. Du kan streama på riktig hårdvara såklart. Kolla 9 timmar av The Link's Awakening playthrough och sen ockupera för... skills... Jag skulle ladda upp den på YouTube häromdagen, Don Mike, men den var för lång så jag måste göra 2 segments av den. Och då helt plötsligt så måste datorn stå och tugga i flera timmar för att... Ja. Så den där Zelda kommer komma upp lite senare på YouTube än de andra videorna. Måste säga, jag gillar boxer. Ja, boxer är ju... Alltså, det är ju för att det är typ... Sockoban eller vad det heter, som är ett beprövat och vunnet koncept. Ta-da, Tipex! Tjenare. Så det... Det är ju en gammal spelidé som är bara översatt till Game Boy helt enkelt. Brorsan min, alltså grishungve, fyller 40, blir alltså smörgåstårta i helgen. Nice, smörgåstårta. Weirdwolf gillar smörgåstårta. Ja, det finns det 2, det stämmer. Den är rätt ovanlig. I PAL vet jag i alla fall. Jag tror jag fick... Några år sedan, jag tror jag fick erbjudande att köpa den för typ 2000 spänn eller sådär. Men jag kände inte för att köpa Boxel 2 för 2000 spänn. Ja, men precis som Kristall säger där. Det är liksom... I praktiken kan man streama med den här layouten. Och stängt av micken. För då kommer de bara ta gameplayet här ändå. Tjena Snowfalling! Läget, där har vi avklarat bana. Ska jag bara ha min penna här. Yeah! Och nu får vi cutscene, tror jag. Han bara, här, ta min bebis. Heartbroken. Oh no! Hon gillar inte hans bebis. H-B-B-H. Weirdwolf älskar smörgåstårta, men bara om den är god. Nej. Sjukt, Max släpper 3 nya veggobörjare. Grattis, smoothie. Okej. Då ska vi se vad den här banan bjuder på. Knuffar vi upp den där, då kommer den fastna. Den här kan vi knuffa lite hur vi vill, så det gör vi inte än. Och knuffar vi den dit, då är den fast där. Så det betyder att Vi borde knuffa på den. Rent spontant. Och så borde vi göra så där och... Nej, den där behöver vi nog inte knuffa. Och nu kommer vi igenom här. Och sen... Ja, precis. Nu har vi skapat... Det här är typ nyckeln till de flesta banorna. Vi skapar en gång som gör att vi kan gå runt lite överallt. Så jag bara hoppas att jag inte har låst något block här nu som jag inte har tänkt på. Tjena Ubas! Det här är bana 30 nu tror jag. Vi spelar ju aldrig Boxel i torsdag. Så jag har bara spelat 4 timmar hittills. Räkna med att det här spelet kommer ta ungefär 20 timmar.
Nej, nej, många som försöker ringa, han inte svara 40-årskrisen. Det kan vara så. Rickard, den är stort sett på 3 kilo smörgås och sätta masktema på. Är på 5-9 efter 6 timmar. Ja, men precis, det känns som... Det känns som 10 banor tar ungefär en timme där någonstans. Sen sitter jag och tjatar så in i helvete här, så jag kommer ingen vart när jag spelar. Nu ska vi se, nu ska vi se. Den där vill inte... Den här är ju free att få upp, och den där borta är free att få upp också. Men vi måste nog klara de här, tror jag, för att komma vidare med de här där nere. Alla välkomna med ett tag, egen smörgåstårta och bar överkropp. Fan vad fint, Rickard. När sa du det här skulle hända då? När blir du stor? Svedlund kommer utan brallor. Det är bra att vi har haft pusselmästaren Kristall i chatten, som har sett till att vi har fått våran dos med pusselspel under hela projekt Gameboy, så att de inte har klumpats ut i slutet alltså. Tjena Lone Wolf Sweden, välkommen. Jag såg alltid reprisen på Tiny Ten att du satt i chatten där och skrev rätt frekvent alltså. Det var kul att se. Nu ska vi se. Jag antar att vi vill göra så här kanske, jag vet inte. Får man ha huvudbonen på sig? Nej, du har valt Tetris 2, Boxel och Hyper Load Runner. Alltså, nu tog Tetris 2 inte så många timmar som de många andra, men du har fortfarande valt det. Sen fick du välja Bamse också efter all hjälp med Hyper Load Runner. Kristall kan ha varit den som har valt mest spel i Project Gameboy. Nej, just det! Det var inte du som valde Load Runner! Det var ju Burkman, för fan! Ursäkta. Det var ju bara för att du stal showen. Så var det. Hade Burk börjat spela Load Runner på sin stream än, eller? Men vad fan, Mutu, det där var väl en tabbe som vem som helst skulle kunna göra i hela Blekinge. Dun, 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 dun. Storfmusen har blivit den officiella loggan, ja. Jajamän. Den har vi. Om du scrollar ner i profilen, Snowfalling, så kan du köpa Storfmus-tröjor. Eller om någon länkar dig i chatten. Så Storfmusen har blivit the thing. Och om du scrollar ner också i profilen, så ser du att det finns hur mycket Storfmus som helst som jävlas med Donkey Kong och tar hans banan och Quirk, han går i deras bajs och grejer och... Lone, självklart måste heja på dig, bra boost att vinna. Ja, men Wily sabbar ingenting, som tur var Lone Wolf, för Rave Tuba gick i mål 10 minuter snabbare än mig. Så annars hade det varit ungefär 5 minuters skillnad på oss. Så det är lugnt. Jag bara visat Wily kan softlocka. Jag har valt Krikerus, Bamse, Tetris 2. Ja, men då hade du i alla fall 4 spel. Då hade jag i alla fall 4 spel, Kristall. Mutu har en Storfmus-tröja. Yes, och där har vi Storfmus-tröjorna. Snyggt. Nu dog Twitch på datorn. Nu ska vi se. Jag kan väl få in de här blocken hur som helst här nu. Ja, jävlar, jag måste ju fan. Det har Wesper påminnt mig om att vi måste fixa in den där i Nightbot också. Så att man inte glömmer bort muggen. Tjena, här sitter jag och nyköper boxelkassett. Nice, Jonsson! Vad fick man betala för en boxelkassett i Sverige år 2018?
Da, na, na, na. Ja, men den här banan gick la bra. Den här banan gick la bra. Yeah! En bild med en skitknäck som står bakom datorstolen och skrattar åt denna stordåd i spelen som du spelar. Ja, varför inte, Exlo? Vi får se vad skitknäkten kan göra i framtiden. Han är så jäkla lågupplöst bara, så jag tror Mom får rita om han i så fall. Mm. Typ 50 spänn, ja men precis. Ingen i Sverige än som har en Stormfist-tattoo. Får se om jag har ju en massa fladdermöss på armen här, så vi får se om det kanske dyker upp en stormmus där med tiden, grusover för att föreviga projektet. Sitter och sparar just nu, vill gärna köpa några NES-spel i Göteborg. På RSM eller vad tänker du, Lone Wolf? Ja, men det är ju nästan obligatoriskt Mutu alltså. Det är synd att jag gjorde ju den här Red för några år sedan. Huvudkaraktären i första Pokémon. En storfmus hade ju suttit jäkligt fint på handleden där. Alltså jag har ju en handled till i och för sig när jag tänker efter. Ja. Okej, okay, vad vill de här nu då? Jag antar att vi ska knuffa de här neråt. Jag bara... Nej, det skulle vi inte göra. Det ser jag ju nu. Bra. Stormmusryggtavlan. Stackars tatuerare som måste sitta och göra helt raka streck hela tiden. Vänta här nu. Är det så här de vill jag ska? Blev det där rätt? Nej. Nu kan jag bara upp den där. Då kan jag ju greja med den här sen. Men den här kan jag inte få loss. Och den kan jag inte få loss. Och då kan jag inte få loss den. Och... Nej, det är nog inte så vi ska göra heller. Ge en slusken tatuerings. Ah, Lone Wolf, nice. Såklart du ska till. Såklart du ska till. RSM. Ja, den här banan var inte så lätt som den såg ut. Hur många timmar är det kvar av boxen? 20 timmar skulle vi uppskatta, så 16 timmar kan vi... Dra bak alla ett steg. Jag kan inte dra i blocken mot dig. Jag kan bara knuffa på dem. Men... Nu ska vi se. Om vi knuffar upp den så är den körd. Knuffar vi den dit så är den okej. Och knuffar vi den dit så kan den vara okej också. Men rent spontant känns det som att den ska dit. Någon av de här blocken måste bryta mönstret. Och vilken av dem är det? Den fastnar ju där. Den fastnar ju där. Och den fastnar där. Och den fastnar där. Men den fastnar ju inte. Jo. Nej, jag tror att det här är fel start. Jag tror nästa översikt. Ja, där har vi en annan Svedlund emot. Tjena Fenris varg. Welcome. Ja, precis, då kommer jag in genom alla sådär. Och flashbacks till Boulder där. Ja, det här är inte lika... Nu ska vi se. Då får man vara smart. Oj, nej. Det där är ju fel. Ja, precis, det där är fel. Blue screen, tjenare. Crazy, yeah, this is a crazy game. Crazy long game, it's about 20 hours. About 20 hours. Ska vi köra Mega Man 4, 6 men jag har legat på... Annars hoppas jag inte. Wizard of Warriors 3 och sen den andra.
Ja, de billigare titlarna är roliga att rota efter alltså. Så man, men ibland är det roligare att köpa ett enda spel som man är sugen på också. Och liksom få med sig ett riktigt prisvärt hem. Have you played this Fenris Varg? Tack så mycket Might Mu. Fick du kollat på Big 20 själv eller hur blev det för dig? Bragol Grothian fixar ojämn HP. Nej, den där ska inte läggas. Nu gjorde jag bort mig igen. Eller? Visst fan måste vi fylla typ den här först. Vi kollar det. Jag tror att den här banan kan vara låst redan. Jo, den där kan vi knuffa upp för att få ordning på. Och de här kan man fortsätta knuffa så här. Jag fortsätter spela nu bara för att se vad jag kan göra. Sen fortsätter man väl göra så här antar jag. Ja, då blir vi låsta där också. Bam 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 bam. I don't think so, Fenris. I don't think so. Bra grusover. Kom bara för att säga hej. Yes, blue screen. Yes, blue screen. Tack för att kolla förbi. Ja, men precis. Precis. Jag kollar faktiskt. När jag sitter framför datorn med hörlurar. Fan, så är jag fel igen. Sitter jag framför datorn i hörlurar kollar jag sällan på YouTube-videos i normal hastighet nu för tiden alltså. Det tar för lång tid. Det är bättre att snabbspola dem. I'll take that challenge, says Swedlund. Men satsar du på kompletta spel eller Lone Wolf eller köper du kassetter? Nu ska vi se. Blir det så där eller? För då kommer vi knuffa en bit dit. Ja men precis. Så där. Tack så mycket Tipex. Tack så mycket Tipex. Sen fattar jag inte riktigt resten här. Sen om jag ska vara riktigt ärlig. Men vi kan inte knuffa den så. Ricky Six, välkommen. Eller du kanske var här förut, jag vet inte. Tack för biten, hur som helst. Ja, jag har haft en komplett vett i Lone Wolf. Men det var ju PAL-spel, jag kan inte ha PAL-spel alltså. Kan inte ha. Ja, vi har inte så mycket lådor som tur är alltså. Ja, men vi måste ju knuffa den här neråt. Och knuffar vi den så där så är den ju fast. Och ska vi göra någonting så måste vi knuffa den neråt. Och ska vi göra någonting så måste vi knuffa den neråt. Vi kan ju knuffa upp den här igen liksom. Men då kommer vi inte tillbaka där.
Men vi kan ju få tillbaka dem till sin ursprungliga position så där. Kan vi då komma åt den här? Nej. Vi knuffar upp den ett steg nu till. Då är vi tillbaka där vi var. Ekan, välkommen till streamen. Tack så mycket för att du följer. Men... då knuffar vi den så, då är den fast. Då knuffar vi den så är den fast. Då knuffar vi den så är den fast. Då knuffar vi den så är den fast. Knuffar vi ner den här så är ju den fast klart. Och knuffar vi upp den... då kommer jag inte åt att knuffa den någonstans själv. Så vi vill ju liksom knuffa en låda hit. Ja, vi testar det. Det måste ju vara neråt. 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 God kväll Cordova, välkommen. Det är någonting man ska göra annorlunda nu alltså, känns det som. För knuffar vi den dit, då är den ju fast. Vad fan, jag får ju bara... jag kommer ingen vart med den, nu är jag tillbaka där jag var nyss. Och den, knuffar jag ner den så är det kört. Och knuffar jag upp den så kommer jag inte åt den. Jag kan knuffa den till vänster men då är den fast. Jag kan liksom inte. Och knuffar vi upp den här. Ja men nice, nice Lone Wolf. Det är bra. Fan, ändå jag ser ju att man ska... och vi vill ju inte knuffa dem dit, för då är de fast också. Och knuffar vi den dit så är den också fast. Känns som jag gjort något fel i början alltså. Boxer på pal är helt ospelbart. Ja, just handhållna spel är ju... det är ju absolut ingen skillnad, fanskap. Men det vet vi ju. Sitter och gör samtidigt bra med password så man kommer in i samma bana. Ja, men precis. Det är asnice. Kul att höra, Rosebig. Den här banan var en tuff nöt dock. Det känns ju som att jag gör något fel i början. Jag skulle ju liksom vilja knuffa upp den här. För att kunna knuffa den så där. Jag startar om för dit kommer jag igen utan problem. Så får vi analysera i början vad som vi gjorde fel. Vi kollar den första biten. Knuffar vi den upp så är det fast liksom. I praktiken så kan vi knuffa den ner. Men då kan vi bara knuffa de andra ner. Så det låter ju helt galet. Eller, jag ska bara prova det här nu. Det här är förmodligen fel, men vi provar. Ja, det är fel. Det ska komma ut här så måste jag göra så där. Och då måste vi knuffa den. Ja, i och för sig. Säg inte det. Nu däremot kan det vara för sent. Men skitsamma, vi provar. Vi lägger den där bara, vi behöver inte flytta den längre. Så om vi nu backar bandet och flyttar dem så där.
Nej, för när vi lägger den där, då kommer vi inte åt den. Nej, så det där var fel start. Det där måste varit fel start. Babs i leder, vet du. Skitknäcksveckan Mutu. Vi ska spela skitspel hela veckan. Om Babs vinner så blir det SNES-spelet på tisdagen. Gameboy-spelet på onsdagen. Självklart, eftersom att det är projekt Gameboy ett år. Och Steam-spelet på torsdagen. Skitknäcksveckan. Det kommer bli episkt. Dave säger Paul när han pratar om att byta ut GBA-spel till ut... Ja, men han menar ju Paul Europa-utgåvorna. Det är ju enklare att säga Paul. Liksom. Jajamän, Mutu, Steam-spelet. Bara att plocka upp den serien igen. Vars mormor hade nästan släpptes på den senaste gruppen. Jaha, nu är jag med. Nu är jag med Lone Wolf. Jag missade också några kommentarer från dig. Ja, just det. Och så var det den här som var lite klurig. För vi var tvungna att placera den där, tror jag. Men vad fan alltså. Vad är det vi missar här? Blocket där borta till vänster är ointressant för stunden. Och knuffar vi den dit, så är den fast för alltid. Knuffar vi den dit, så är den också fast för alltid. Knuffar vi den dit, så är den fast för alltid. Nyckeln är ju förmodligen det här blocket jag gör något fel med. Men vad gör jag fel med det här blocket? Fast det känns ju alltså... Men... Fan... Är det inte bara så här då? Nej, för jag kommer inte in där igen. Jag vill ju liksom kunna komma in och knuffa på den här biten. Kan jag lämna den så där? Men det spelar väl ingen roll. Tjena Asgan. Ring DOL. De hade sorterat det här. Fan, det här hjälper inte heller alltså. Det blir ju tjockt. Fast, okej, nu ska vi se. Now we're... Nej. Så hade det där block... Nej, jag kan ju fortfarande inte knuffa den. Fan. Den där är bara skönt att flytta på.
Varför vi får loss de här är ju för att den kommer ju liksom hit och jag står där. Känns som jag har liksom gjort i stort sett allt utom lösningen nu. Ja, men jag tror också det är Exlo. Jag tror också det att det är någon. Det gäller bara att se nu vad the missing link är. För återigen, vi kollar. Den måste, för knuffar vi den till höger där, då är den fast. Och knuffar vi den upp så är den fast. Så den måste vara neråt. Men frågan är om... knuffar vi den neråt så är den fast igen. Så vi kan bara knuffa den där neråt. Och knuffar vi den neråt så är den fast. Så därför kan vi bara knuffa den neråt. Men här kanske vi kan göra något annorlunda. Du har gjort lösningen, men gjort bort dig på vägen. Okej. Det känns som att den här biten... så jag tror ju fortfarande den ska ligga där alltså. Och sen... sen måste vi börja... för vi kan inte knuffa in dem in de här till höger. Vi har ju två val här. Antingen så knuffar vi alla till höger. Och knuffar vi alla till höger, då kommer den ju ligga där. Och det vill vi inte. Frågan är om vi ska backa bandet så mycket så att vi ska... nu testar vi en sak här. Nu fick jag kanske en idé. Nu... nej, hur fan blir det här nu då? Är det den här? Nej, för det blir låst där också. Stark sås på kebaben. Ja, sitta och kolla på någon som är dålig på boxel, det kan inte vara allt för roligt alltså. Tjena Hellan, välkommen till streamen. Det är bra, tack. Det är skönt avslappnat att sitta med boxel. Det är någon minimal tabbe jag gör här bara. Jo, men dit. Visst fan kan jag knuffa någon sådär. För nu kan jag göra det som jag vill ha gjort hela tiden. Knuffa upp blocket. Jag antar att det var rätt. Skönt att det är över. Jag slappnar. Ja, fast det är jäkligt konstigt Hellan. Alltså igår, eller i söndags var jag helt utslagen hela söndagen. Det var mycket mentala förberedelser inför Tiny 10. Och igår när Emily satt och streamade, jag visste inte vad jag skulle göra. Jag var nära på att sätta mig och spela Ninja Gaiden. För jag visste inte vad jag skulle göra än. En måndag kväll när hon satt och streamade och jag inte behövde träna. Så därför har jag med största sannolikhet anmält mig till ett Mega Man 2 race i maj. Så jag kan sitta och nöta Mega Man 2 fortfarande. Jag antar att det är det här man ska gå fram och tillbaka och göra. Som en tok. Och sen blir det... ah, säg inte att jag klarat det än. Alltså, tjena Mattsson. Mattsson, snubben som är sugen på att börja streama, vet du. Det läste jag i Svenska Streamer-skolan. Spännande att se om det kommer igång, Mattsson. Det känns som att man kan göra bort sig ganska snabbt på den här banan, så jag måste ändå tänka efter vad jag gör. Men så länge bitarna ligger fria liksom så...
Nej, Mats. Tycker jag riktigt imponerad att playa en spel som... Ja, 10 spel på 2,5 timme. Helt okej, Helen. Faktiskt. Matsson, han som suger på det, läste jag Svenska Dagbladet. Ja, den här banan... Den här banan är svårare än vad man tror när man får se den. Nu ska vi se. Om vi vill ha den där. Och... Jag trodde jag gjorde bort mig där. Jag trodde jag gjorde fel där. Dock tur att inte gör detta med de här spelen du spelar nu. Vadå, Hellan? Du ska klara av alla så snabbt som möjligt, eller vad? Som sagt, jag har gått och sett fram emot den här boxelstreamen, alltså. Bara sitta och ta det lugnt och... Tjena, Conlin! Det går bra, det går framåt. Vi har klarat av en handfull banor idag. De har ju blivit svårare. Men klarar jag av 10 banor per stream nu ungefär, så är jag rätt nöjd ändå. 10 banor per stream är helt okej. Den förra banan klarade jag på första försöket, så den här tog lite tid. Så har vi tur nu, så. Nu ska vi se här. Den ska knuffas uppåt och sen till vänster. Det kan verkligen gå fel snabbt här. Ja, fan, Helland, det var ju Big 20 i helgen. Då spelade de ju igenom 20 NES-spel. Eller det kanske... Var det fulla 20 spel, Mutu? Eller var det goals i vissa av spelen? Ibland har de ju typ så här, ja, men som Tetris, att man ska ha 100 lines eller komma till bana och whatever och sådär. Nu ska vi se. Goals. Ja, men då så. Fel av mig. Nah, tjena, JKL! Ja. Det gick ju bra det där, alltså. Det var bra att Rave Tuba var så pass överlägsen att min softlock på Mega Man inte påverkade slutresultatet. Hade han vunnit med så här 3 minuter, det hade varit surt, alltså, för då hade softlocken sabbat allt. Att min lilla kostym passar nu så jag syns i götet. Nice, Rickard. Nej, men tack JKL. Det där blir inte det sista racet jag ställer upp i, alltså. Men det kräver ju otroligt mycket träning. Vad var det som hände med din Big 20? Jag såg att du forfittade. Dragon Slayer. Ja, just det, Conley. Det blir lite som Nintendo Championship, tror jag. Inte lilla lila, ja, men då så. Ursäkta, Rickard. Jag försöker koncentrera mig på den här boxelbanan nu. Ja, nu är vi beredda. Nu kommer ett yeah! Yeah! Liten och lila. Jag låg i topp 3 mestadelen. Men satt... Nej, hade du feber? Okej. Fy fan, vad surt. Jag antar att du hade tränat rätt mycket också. Det var som jag berättade förut, JKL, att jag och sambon, vi var nära på att gå och käka asiatisk mat där mitt på dagen. Men sen tänkte jag så här: nej, jag ska fan inte äta massa stark mat och grejer mitt på Tiny 10-dagen. Alltså, det kan ju bara sluta katastrof på kvällen. Där länkar Rickard en snygg bild, nu ska vi se. Och satan, vad stilig du är då, herrejävlar. Det där är inte den Rickard jag känner. Hur fan? Snygging. Förstår att Limpan har hittat sin där, alltså. Oj. Nu ska vi se. Den där kan vi såklart inte knuffa. De här kan vi typ knuffa. Den där kan vi typ knuffa. Vad händer om vi gör så där? Då är ju den... Ja, det grejen, jag var sjuk hela februari fortfarande. Ja, jag låg på den här influensan som sitter kvar typ forever and ever. Ja, det är på all, jag Dave har börjat streama, vet du. Tjena, Nick Olsson, välkommen till streamen. I praktiken skulle jag kunna lägga den där och sen lösa det problemet. Så vi gör det till att börja med.
Jag vet inte om det här är rätt lösning, men vi provar på det. Vi provar på det. Det borde kunna gå att rota ut dem där med tiden. Och de här... Ja, de här är inte så självklara heller. Den rikar hårdok tror jag kör på kinden med detta också. Tränar en till per dag, så det känns surt att hänga med topp tre. Så det är inte så surt att hänga med i topp tre med så lite träning. Ja, men sen beror det mycket på vad man har spelat och spelen innan också, så där JKL. Jag låg nog på 1-2 timmar per dag också, skulle jag nog snitta. Och sen, som jag sa också, jag spelade 150 timmar Monster Hunter under hela Tiny Ten-träningen också. Så. 5 minuter. Det känns som jag började fel. Faktiskt. Där kommer den låsas. Och jag kommer inte få ut dem här på något sätt. Nej, i och för sig, jag kan ju faktiskt lägga den där. Och då... kan jag ju lägga den där kanske. För att sen lägga den... återigen, jag bara knuffar omkring grejer på random nu innan vi börjar rota i vad som kan vara rätt och fel. Plus att jobba på förskola, Då lär du komma nya hela tiden. Ja, jag har säkert gjort fel för länge sedan, Exlo, men man måste ju lära sig av sina misstag innan man ens försöker. För då gör vi typ så där och då är den lös. Men här är vi nog tjockt. Vi börjar om där. Tjena Subkolm, 1000 tack för bitsen. Snyggt, jag var mer nervös att kika racer än var. Kul att höra att man kunde bjuda på lite underhållning. Kul att höra att man kunde bjuda på lite underhållning. Det var sjukt kul alltså. Och jag var helt slut alltså resten av lördagskvällen och hela söndagen också. Det var mentalt krävande. När giganter ofta lyckas kapa av svans. Kör man single player så är det inga problem alls. Lone Wolf Sweden. Kör man 4 pers online eller 2 pers online eller 3 pers online så är det 4 gånger svårare. Så frågan är om frågan är i multiplayer eller singleplayer, Lone Wolf. Det är faktiskt viktigt i detta sammanhang. Ja, men vi börjar med att knuffa ner den där istället då. För då har vi kanske skapat den här gången som jag snackat om. Jaha, jag förstår. Jag trodde du hade sett lösningen direkt, Exlo. Lyckas inte singa, han springer över mig. Ja, men det... det kom... Hur många har du besegrat? Alltså, jag måste ha besegrat 50 Nergigantes eller någonting. Full koncentration under så lång tid. Ja, det som var mitt hemliga taktik var ju att jag satt och pratade med mig själv hela tiden, Subkolm. Så fort Triple började så satt jag och berättade strattarna för mig själv, så att säga. Så det skulle jag rent spontant säga var mitt hemliga knep för att hålla upp koncentrationen. Sen vet jag att jag var jävligt tyst i Super Mario Land. Mest för att jag har tränat jäkligt mycket på det spelet och jag inte behövde sitta och prata för mig själv. Men mycket strategier satt jag och repeterade för mig själv högt. Så jag sa till och med till Emily att sitta och kolla på racet med hörlurar själv, annars kommer du höra spoilers från när jag sitter och pratar med mig själv. Hellan, fan det där med metal. Det var inte samma sak för några år sedan. Jag skulle lyfta ett tuttiskall. Åh jäklar, vad tråkigt att höra Hellan. Dipalio, jag kör på ett riktigt Super Nintendo. Så jag sitter med en riktig Super Nintendo och har en kontroll. Men på annan först kommer Nuclear War. Nuclear War. Minst sagt. Hidden Cam nästa gång. Ja, det skulle nästan vara...
Det skulle nästan vara en kul grej, alltså Subcom, att ha en kamera som bara spelar in mig i hela racet. Och så skulle man kunna... Fan, det var ingen dålig idé alltså. Sen kan man ju klippa liksom the highlights. Jag skulle vilja se mitt ansikte när jag softlåste Megaman alltså. Det skulle vara jävligt kul att se hur min reaktion var. För jag förstod snabbt vad som hände. Och jag tvekar inte på det sätt av spelet omgående där alltså. Yo, man over Mars, how are you doing? Mr. about to learn Mega Man 2 for himself. Tack Beerman, tusen tack Beerman. Kul att du... Han kollar lite och sådär. Nu ska vi se, nu ska vi bara... Jag tror att två gånger bara svansen... Det var just i multi... Var det i multiplay? Nej, men ligg på svansen 100%. Det ska inte vara något problem. Så blir det vanliga tajnet igen. Min största sannolikhet, ja, JKL. Mo har ju sagt att det kommer bli maj eller juni. Har vi otur så är det ju samtidigt som retrospelsmässan den 26 maj. Nej, för jag kan inte stanna hemma för Tiny 10 för retrospelsmässan. Det är årets bästa dag. Så jag får se helt enkelt när Mo utannonserar datumet. Det lät på han som det var juni som gällde, men vi får se. Inga problem, Nick Olsson. Det var bara jättekul att spela de här små korta videorna. Scarcrow is back. Jag skulle vilja se din reaktion när du trodde du låste dig. Ja, tänkte du på Kung Fu eller? Var det det du... Är det den du tänker på, Kristall? Den jävla bossen som hoppar off screen och... Det får vi se. Mo kommer nog med någonting nu i mars-april skulle jag anta. Han måste ju researcha spelen först. Man over Mars! Have you given any thoughts on our new quirk emote? I know the entire chat wants to see a new quirk emote. Drinking that Dr. Pepper and cheering. It's better to ask this live with the chat than in a to get a little pressure on mom than having a private message on Twitter. Okej. Vad händer här nu då? Rent spontant. Whisper. Ja, spelklassikers nya GG, nice. To sketch up today. That's awesome, mom. Ja, men Gwelmins nya GG blev ju bra. Den var så lite GG på den där. Vad säger du? Han tackar för att vi gjorde den. Ja, det har jag tackat på också redan. Ingen fara. Vet du om det är något Tiny Ten? De är inte bestämda. Men spel som ligger på... Som förmodligen ska vara med... Eller som... Spel som potentiellt ska vara med... Är Battle Unit Seoth... Sailor Moon... Motocross Maniacs... Något konstigt japanskt spel... Han funderar på Tetris... Och sen har jag nog sett... Det kanske var de fem spel tror jag det är. Men spelen i remixen var ju grymma alltså. Det måste jag säga också. JKL och alla andra. Det var ju fantastiska spel. Ninja Gaiden skulle jag vilja försöka spela snabbare. Bara allmänt. För jag älskar det spelet. Och Mega Man 2 är ju ruskigt bra alltså på... Som ett speedrun-spel. Jag vet att många inte gillar Mega Man på Game Boy, men jag tycker det är bra. Rent spontant borde vi kunna knuffa den dit utan problem. Och sen rent spontant så borde vi nog lägga den där. Och så stoppar vi den där. Nu kan vi ha blivit tjocka, men det kollar vi på sen. Vi måste prova. Sailor Moon såg Mo spela. Ja, Sailor Moon är ett riktigt skitspel. Det är inte bra någonstans.
Det är verkligen inte bra. Precis när vi skapar den här gången som jag, som man har som mål. Nu ska vi se. De här blocken ser inte bra ut just nu alltså. Nu är vi nog, ja, jag såg det precis, Kristall. De här blocken är ja, det är bra. Det är helt okej att ni säger till när jag har låst mig. För då vet jag om jag vill prova grejer och sådär. Men hints om hur jag klarar av banan återigen kommer jag inte börja läsa förrän jag faktiskt sitter fast. Jag kommer inte vidare liksom, jag står och bankar huvudet i väggen. Men är jag låst, det gör absolut ingenting om ni säger till. För då kanske jag snappar upp vad jag gjorde för fel också. Starten här kändes ju rätt bra alltså. Jag tror det. Jo. Men det kan vara så att vi ska knuffa... Ja, vi ska prova en annan grej här nu. Om vi... Nej, vi kan ju... knuffa den dit till och med. Och sen... Nu borde vi vara rätt så fria på de flesta punkterna, tycker jag. Det är bra att Tiny Ten gör att folk blir intresserade. Det var ju inte många med i Tiny Ten 6 i november alltså. Det blev ju nästan Mo lite heartbroken. Jag tror det var 6 pers med eller någonting. Så det är klart att det är roligare att få ett högre deltagarantal. Nu har jag ju låst mig här också. För fan. Ja. Jag måste fylla... Det där är ju nybörjartabbe. Jag måste ju fylla de här först liksom. Tjena The Cassius. Trevligt att träffas i helgen. Hur var det jag gjorde det här nu då? Jo, jag knuffade på den först. Hör gärna av dig till Indy när du har fast info att Tiny Ten kanske... det sprider sig. Alla vill vara med i Tiny Ten. Det kan bli askul med massa deltagare. Men absolut... Så fort Mo vet mera, alltså i och med att han inte vet vilka spel vi ska spela ens, så har han liksom inte mycket information. Det som är först med prioritet nu är att bygga någon slags retrohörna. Det tycker jag du ska göra, The Cassius. Det låter som en bra prioritering. Och så blir det att vi ska ha den där först, tror jag. Ba-na-na-na-na. Nu kan vi göra bort oss. Garanterat. Vi tar den här först. Det här blir bra. Askan postar någon bildlänk här. Ah, snyggt Askan. Vad fan, du löste den före mig alltså. Det är nog ett ganska lätt spel, Askan, men jag citerar mig själv från projekt Game Boy del 1. Jag är inte bra på tv-spel, jag är bara jävligt envis. Emily förstår inte varför jag trottar på Stardew Valley, men det är kanske bra att jag spelade inte på ett tag där. Vetekliv, vad tyckte du om att vara med då? Gick rätt bra. Du, det var jävligt roligt. Det var jävligt roligt att både träna och delta i Tiny Ten och... Får jag möjligheten igen så blir det absolut mer gånger. Och jag har tränat mycket. Så det var ingen slump att det gick bra för mig heller. Utan det är... Jag tror jag spelat igenom Mega Man 2 50 gånger i år. Ninja Gaiden kunde jag redan. Super Mario Land har jag spelat igenom 30 gånger. Tailspin säkert över 100 gånger. Lilla Sjöjungfrun säkert 40 gånger. Trip World säkert närmare 100 gånger också.
Så ska man, nästa gång ska jag nästan räkna creditskärmar. Jag har säkert sett över 1000 creditskärmar i år liksom. På de här jäkla genomspelningarna. Yes, Xlo, har det gott. Tack för att du kollade förbi. Du var redan på nästa bana när jag skulle visa mig på Stiva Lina. Klara förra. Ah, okej, okay, jag ska. Banana? Why do you say banana, man of Mars? Det var ett bra race, tack så mycket, The Cassius. Hade det inte varit... Fast jag tycker faktiskt... Jag tycker faktiskt att Deathen i Ninja Gaiden var tyngre än... Än vad softlocken på Mega Man 2 var. För jag skulle fan inte dö i Ninja Gaiden alltså. Det var inte bra att dö i Ninja Gaiden. Men ja! I did Man of Mars. Vi klagar lite den sidan simmen som han gjorde. Ja, men precis det. Jag hörde faktiskt att ni nämnde detta. Fan, gjorde jag bort mig när jag knuffade den dit nu eller? Jag kan ju inte knuffa upp den här. Nej. Det tror jag inte att jag kan. Och jag kan inte knuffa upp den där. Vad fan? Det känns som jag gjorde fel nu faktiskt. Det här musiken är grym, den här musiken. Okej, okay, jag har inte gjort fel än, säger fanskål. Om jag... Eftersom jag kan backa ett steg hela tiden så har jag... Det är låst. Ja, jag tyckte det. Jag tycker nästan det ser låst ut alltså. Jag tror vi kan göra det snyggare. Vi kan göra det snyggare. Ja, det är delayen i chatten. Det är delayen i chatten. Vi kommer tillbaka till där vi var skitsnabbt nu. Så det är skitsamma egentligen. Nej, Rickard. Sätt på, googla fram lite. Whisper tar fram lite Home Alone för dig, alltså. Så tror jag du kommer på fötterna igen, Rickard. Frågan är om jag gör fel i början på banan, alltså. För jag knuffade den till höger och det var då vi började låsa oss. Ja. Knuffa upp den där ska vi inte göra. För då är vi också fast. Jag lägger den här fel, tror jag. Den här biten till höger lägger jag fel. Jag tror det är det som... Nej, jag startar om. Vi kommer dit så snabbt nu. Om vi gör så där. Fan, då kommer den ju dit igen alltså.
Ska vi skita i den biten då? Ska vi ta den biten dit istället? Vi tänker utanför lådan. Och sen gör vi som så att vi gör... Nej, knuffar vi den till hög, där då låser vi oss. Den vet du fanskap, den var fin. Nej, det blir inte bra det här heller alltså. Nej. Det är någon liten jävla skitgrej vi ska göra för att ta oss vidare här alltså. Vad är det jag gör galet här då? Vad är det som händer? Ja men tjena Celsius, jag kanske inte sa hej till dig förr. Jag såg att du kom in i chatten, men jag vet inte om jag faktiskt hejade. Jag garanterar att storfmösselådorna. Eller kurv. Och de där två kan vi få bort, så de behöver inte direkt bry oss om för stunden. Kan du få upp den, då ligger de ju fast. Och... det här pusslet är svårare än man tror, ja. Just nu, den här biten låser ju hela jäkla pusslet. Men då borde vi... Vi rensar de här lådorna för att få bort de här. Man får ta hur många drag man vill. Det finns, vet du, the perfect liksom då, att du klarar av det på så få drag som möjligt. Men det är ointressant. Vi kommer klara av banan ändå, oavsett hur många drag vi klarar av oss. Men vi får bara knuffa lådorna. Vi får bara knuffa dem. Vi får aldrig dra i dem. Men jag skulle kunna tro att de vill att vi ska knuffa den dit. Nej. Likdelar. Det är klart att jag är lite monster. Yes, gör så, Lone Wolf. Tack för att du kollade förbi. Du har bara en steg direkt när du hör dig kantera mot dig själv och andra. Ja, men precis. Bra förklarat, Kristall. Problemet återigen är ju den här lådan alltså. Fan, det är någonting där vi gör fel alltså. Det är någonting där. Starten här tycker jag är flawless. Vi får bort två stycken lådor utan att påverka. Nej, vi får bort en låda utan att påverka. Varför knuffar jag den dit då? Ja, det kanske var det. Och den till vänster här är totalt ointressant också. Men vi ska kolla en sak här nu. Om vi tänker lite annorlunda, så kan vi faktiskt knuffa de här hit. Kul att höra Lone Wolf. Logiskt sett så borde det här vara fel, men det kan vara bra att, som sagt, tänka utanför ramen. Nej, det här måste vara fel. För när vi ska in här och rota, ja, i och för sig. Vi knuffar den dit, det där är inte bra alls. Men vi skulle kunna knuffa den dit faktiskt. Det där kan vara avgörande. Jag vet inte på vilket sätt, men det kan vara avgörande. Ja, men det är klart att det finns sånt där. Might Moon. Kan man jämföra och se hur
dålig jag är. För nu behöver vi bara knuffa den dit. Och nu har vi helt plötsligt ett helt annat scenario. Men sen om vi kan komma ut med alla. Det vågar jag inte svara på. Men nu har vi skapat ett litet annat scenario i alla fall. Fått lådan dit istället. Ja, jag kan backa ett steg. Så om jag gör så där, då får jag lov att spola tillbaka ett steg. Det är därför det ser ut som jag backar med lådorna. Men skulle jag i praktiken flytta den här, om jag gör så här och sen går bort, då räknas ut som det steget som jag går bort. Så det är en väldigt väldigt snål spola tillbaka funktion som finns. Så ett enda steg, så jag kan ju alltså i praktiken, ja, trycker jag på A där, då, ja, du ser att han står och stampar i marken, han vill göra någonting men han får inte. Hur blir det här nu då? Om jag gör så där, då låser jag ju återigen de två. Och gör jag så där, då kommer jag ingenstans heller. Känns inte som det här är rätt heller alltså. Där, då kan jag knuffa det blocket. Nej. Och där. Och de här två är inte att fundera på ens. De här två är ointressanta. De här kan vi förmodligen lösa när alla de här är borta. Det här blocket får inte gå hit. Men återigen, knuffar vi upp den där, då kan vi aldrig knuffa bort dem. De är fast där för alltid, bägge två. Jag kan knuffa den till vänster, jag kan knuffa den till höger, men de kommer ingen vart. Och knuffa den dit, då kan jag knuffa den till vänster, men då är det samma som den andra. Så då är den fast där också. Vi kommer ingen vart med den där. Och vi kan knuffa den till höger för att sen komma åt den. Men det är ointressant också. Så det enda jag ser är ju att man ska... Fast vi kan inte gå in och vända med den här. Sen kan vi ju... Kan det vara så att vi behöver få bort de här först? Knuffar vi den till höger och den fast där för alltid också. Men det känns som att hade vi kunnat knuffa den här ner. Och vi får inte knuffa den dit. Vi kan knuffa den dit, men då kommer vi inte åt den. Och vi kan knuffa den dit, men då kommer vi inte åt den. Så frågan är om vi knuffar det här blocket. Det här blocket för långt nu. Det här blocket vill vi kanske ha här ändå. För då kan vi kanske knuffa upp den. Nej. Ja, nu missade jag. Fan. Ja, starten är väl okej. Ja, precis. Lådorna är kanske fruktansvärt höga lines. Forklift DLC. You can take 3 boxes at a time. No problem. Allt problem startar ju när vi flyttar lådan ovanför mig nu. Spelar lite musik här. Ja, precis, Retroachievement. Så där grejer jag mig förr, fast på en annan sida som heter någonting annat. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Tjena Neffets, fjärde månaden. Tusen tack Neffets.
Hoppas allt är bra. Yes, Vedlund, tack för att du kollade förbi. Snygg GG. Det skitknäckta hype. Ja, den här banan var fan klurigare än vad den ser ut. Mest för att skitknäcktsblocket här förstör allting. Knuffar vi den dit så kommer vi... Ja, vi kommer kunna knuffa upp den. Vi kommer kunna knuffa upp den. Så vi börjar härifrån istället. Och knuffar vi den där, då kommer vi ingen vart. Så då kan vi knuffa den där, och då kan vi knuffa den dit, och då kan vi knuffa den dit. Nej! Där låser vi oss. Och där låser vi oss. Så det här ger ingenting i praktiken. Tjena Neffets, tjena Neffets. Det där ger ingenting för stunden, fan. Nej då, Skarkrog. Klarar vi under 20 timmar så är vi, där är vi på estimate på det här spelet. Vad är vi? Vi är 40... Nej, vad fan är vi? Bana... Är vi 44 banor in? Nej, vi är 34 banor in. Vi kan inte knuffa den dit för då går det åt skogen. Och rent spontant så vill vi nog inte knuffa den dit. Utan nyckeln till allting är den här jäkla lådan alltså. Nej, jag fattar inte. I praktiken, återigen. Jag har säkert gjort det här redan, men vi kan ju knuffa den dit alltså. Jag såg en annan streamer på YouTube, för han tog det 24 timmar. Mm. Precis. Det är där någonstans det här spelet ligger. Och sen kommer de här skitknäcksbanorna som tar lite extra lång tid. Det är 108 banor, Scarcrow, så det tar ju sin lilla stund att ta sig igenom dem. Men det är ju ett Gameboy-spel som är värt sina pengar, det är en sak som är säker i alla fall. Du får mycket speltid. Det kan ingen säga någonting annat om. Mo, the man, the myth, the Mo. Welcome. And hi everyone from Mo's chat, of course. Welcome to Boxel. Rickard skickar lite pengar till Spider-Man. Tack så mycket, Rickard. Spider-Man kommer i kapp. Sakta men säkert. 660 spänn till Spider-Man. I skit... Vad är det? Under skitknäcksveckan. How did the Tiny 10 Bombjack research go? Smellomo. En tant körde Ninja Ambush när jag stod och pantade. Skulle lägga in tomma kassa i vagnen, så hade hon tryckt in 3 burkar när jag vände mig om igen. Va? Tog hon burkar av dig? 2 loops on normal should be fine. Is that stage 24? I beat easy first. Was my final level for like 50 levels, so I got skipped. I beat easy first try. But I was on my final level for like 15 levels, so I got scared. 24 levels. Double loops. Double loops. Alltså jag kommer ju till samma hela tiden. Ah, final life, yeah. For like 15 levels, oh my god. Took me 20 minutes. Good enough. Men kan man knuffa den dit?
Ja, Scarcrow, det hade inte varit jättekul utan batterier på Gameboy. And Wario Land is on the list now. Oh, as a with a goal, I take it. Nej, och då hoppade hon emellan när jag slängde min tomma kassa. Hon var imponerande snabb. Level skips allowed. All right. Wario Land 1, as in... Wario Land is in number 1 and number 2. Ja, då förstår jag vet inte. Ja, yeah, thanks man. Da-na-na-na-na. Nej, det måste vara låst nu också, alltså. Jag kan ju knuffa den dit. Tjena Gamesmurf. Jag börjar klart av typ 5 banor idag, 4-5 banor. 1, 2, 3, 4. Ja, 4 eller 5 månader, jag vet inte. Men den här... Ja, alltså vi kan ju fortfarande knuffa upp den där biten. Men gör vi så där så är det rökt. Gör vi så där. Warrior looks like me. Och det har ju ingenting med den där. Jag fick med 3 kronor som var hennes, men som ville jag skulle ta ut pengar så jag kunde ge henne. And if people are worried about the... They are the easiest glitch ever. Sounds nice. Yeah, but that sounds like a good... Is it instead of the Donkey Kong game? You were thinking about. Jag tror ju inte vi ska flytta bort den högra biten, alltså. Yo, Manix! How you doing? Så glåst ut när Hiro säger... Oh, fan, så vidare. Yeah, Donkey Kong, maybe next time. Oh, Deadly! With the resubscribe. The song, congrats on coming second, by the way. Support from Dennis and I. Thank you, Deadly. Thank you so much. Has it been a month already? That's crazy. And I'm here with another game that will take forever, just like Kirby. But maybe you have played one of these Sokoban puzzle games. Thank you for the follow, Manix. I'm doing a complete console challenge on... The official Swedish released or Scandinavian released Game Boy games. If you want to read up on it, Manix, there is the explanation of what games I'm playing. Why not Mega Man 2? We already had Mega Man 2 in the remix, and you know that. I had it on a Chinese 100 in one cartridge. Nice. Just put the boy in his blob. Yeah, that game can be beaten in a couple of minutes. Da-na-na-na-na. I never played Game Boy Mega. No idea what you're saying. Oh, nice ring man rip. Is that a Man of Amaras original, maybe? Hey, yo, oh dear, how you doing? Mo brings all the Game Boy people over here. Oh dear, likes that. Boy and his Blob. Boy and his Blob was nice. Was a nice blind game to beat, actually. Good art, Travis. I saw that mom trademark of his. That's what Mo does.
Yeah, this song, Deadly, we've been hearing it for 5 hours now. And this game should take about 20 hours. I'm not that focused right now, though. I've been on this level for 20 minutes or something. You're gonna go crazy, nah. Sub 2 is still up for the grabs, boy and his blood. Just saying. Yeah, my final run was kind of fast, I guess. But it's a cool game. Ah, is it the any percent ODR, or is it the glitchless one? Sen längst som kan sola i bikini. Sen så tänker jag bäst när du ser på rekordet. Sen är det bäst inte för barn. Vad fan, Patrik. Det är bra att du heter Vad fan, Patrik, som man bara kan säga det. Han har fotat 51 kort och flera gånger. Boxade sällan om en massa sida. Snyggt gamesmurf. Nej, vad fan, nu fortsätter vi spela här, tror jag. Vi kan inte flytta den dit, för då låser vi den. Så vi kan i praktiken flytta den dit och den dit och den dit. Men vi får inte flytta den dit. Det är det som är problemet. Då går vi tillbaka. Då går vi tillbaka. Och det kan vi inte, för det ligger en bit i vägen. I was talking 100% sub 2. Yeah, I've seen one of those runs. I have seen one of those runs. Okay. $50 in 1 är ju värde för pengarna i alla fall. Om vi gör så här nu då. Nu jävlar, nu går vi helt utanför. Vi börjar här istället. Nej. För där låser vi den direkt ju. Vi kan ju inte knuffa den dit, för då låser vi den. This stage, oh my god. Nej, vi låser inte alls den, för vi kan knuffa den dit. FMB här är en bit som inte ligger i vägen. Tack, Mike. Men knuffar vi den dit, då är det fast alltså. Men nu har vi helt plötsligt möjlighet att knuffa den där biten längre bort där. Så nu kan vi ju... Nu kan vi ju placera den där exempelvis. Hard, yeah! You have to restart more. How's it going on Bloodborne, by the way? You getting far in that game? Have you lost your mind yet? Nej! Fan. Ah, Amelia. Vikar Amelia. Lots of viewers. Are you popular or something? I play Boxel. That's what you're supposed to do, Manix. If you stream Boxel on Twitch, the viewers will come. Easy as that. 5th boss down and it's getting easier. Yeah. Every time you level, you get more and more defense and you take less and less damage from all the enemies. Boxel is OP. Indeed, mom. Indeed. I just get random viewers like Emily Redfield here. I streamed Enemy Blow and Mega Man 5. No viewers. Boxel is the shit. Boxel. Everyone knows Boxel. There's a boss on top of a castle, though. Oh! He is hard, Deadly. He is hard. He ain't joking around, that boss. Så, nu har vi skapat någon sorts gång här så vi kan gå runt. Det tycker jag om. Fast det syns inte i on-screen-chatten. Vad snackar du om nu, Mike?
Ja, nej, ja, precis. Den här... det har säkert inte Streamlabs-chatten fixat än. Hej, yeah! Emily rage quit so hard on that boss. Nej, men jag tror inte den syns i... Jag tror inte den syns i Streamlabs-chatten, Mightmare. Däremot ser man den ju i Twitch-chatten. Undrar om man kan byta namn till... Du tänker på riktigt, liksom. Yeah, there is... I won't tell you, Lee. I won't tell you at all, of course. But there is one way to make Bloodborne a really easy game. Like a stupid easy game. But you will have to figure that out by yourself. Just like I did with this puzzle. It looks good now, I think. Boxer is loading. Yeah, this game. This game ain't fast. But we're, and it's only 108 stages, Mannix. Only 108 stages. How could you not fall for the challenge? Yeah, it's this song the entire game as far as we've seen. You can't keep the secrets away from me. Yeah, there is a Boxel 2 as well. And you can play this game on like... I think this is a freeware game you can play. In like web browsers and stuff like that. How could the OG Game Boy not explode? It's like Bubble Bobble and there are 3 million stages. Bubble Bobble on Game Boy is better than the NES version. In certain points. Not in every... Is that an SC? No, Boxel 2 is not mom. In Europe, I only think Spain got it. It's a very late Game Boy game in Europe. Hey, we don't want trash talk, Castlevania, ladies. Only Castlevania Adventure, Christopher Hjalmar Belmont. We don't like Castlevania the Adventure. It's such a slow game. Legends is a great game. Oh, we got it in a box. Everyone say yeah. Fan, den var klurig alltså. Den var klurig, men den var rolig. HXB. Utropstecken. And I'm doing this the old school style. I write down all the passwords just in case we get lost along the way. Vi kan knuffa ner den där. Till exempel, vi kan inte knuffa ner den. Vi vill inte knuffa in den där. Ja, det går att lösa. Det där däremot går inte att lösa. Det där... Vet inte. Oh! Ostmacka! Yeah, I got a real notepad! I'm old, you know, Lee. I don't wanna have word and stuff like that. Ostmackan, tusen tack för bitsen och välkommen som chattdrake ikväll. Hoppas allt är bra. Den här var den bästa. Eller hur, Gamesurf? Info. Skriv bara ett år, Kirks, som utropstecken ett år. Du behöver inte skriva info. Om chatten vill följa med så kan ni spela samma bana som... Ah, snyggt! Där har vi den, ja. Sockerbound Boxel. Nice. Bana 35. Ja, det stämmer. As we're only 50-year-old, use notepads. What the fuck, Lee? But I'm doing it. It's
It's a cool thing, Lee, because I got like all my notes for the entire Project Game Boy here. It's like here, this is how you beat Alien, the Game Boy game. And I got notes on like every game I've completed, stuff, and everything. So it's... This notebook can be a trip down the... Here's the notes for A Boy and His Blob. What all this stuff did. And here we can see that cassette band shows Marvel Madness. Where did my passwords go? Grandpa Grande, what? Madam on Mars is only 47. Vad är det för Spider-Man som kostat... Nej, Dennis! Oh, hej förresten. Det du ser här nere är alltså Skitknäcksveckan. Det är mitt ettårsjubileum som är om 2 veckor. Så det är alltså donationsrace vilka av de här 3 spelserierna jag ska spela under den veckan. Och jag ser att chatten här fyller upp. Så den kategorin, Bubsy, Star Wars eller Spider-Man, som får in mest donationer är de 3 skitspelen jag ska spela. Den 20, 21, 22 mars. Yeah, it's a Monster Hunter notepad, mom. That's right. Ja, du får bjuda på den boken. I keep my subs, shows and game on a post. I should feel old, Rickard. Apparently I'm very old. Vad är grejen med ett år? Ikonerna? Ja, men precis där. Emily styr upp allting. Ja, men precis, Dennis. Det blev så på chatten här. Hade börjat snackat på Awesome Games Done Quick att de ville se att jag skulle spela lite skitspel. Och då funderar jag ut det här helt enkelt. Att jag kan inte spela alla skitspel, utan det får ju bli... Det får ju bli någon sorts mot-effort av chatten. Så pengarna vi samlar in här till Skitknäcksveckan, det kommer gå till min och Emelies RSM-resa. Så hotellet är betalt, ser jag nu. Bitar Kaffe sålde sina egna koder och kart från Mega Man, tror jag gick helt bra för dem. Ah, coolt! Smart idé, Whisper. Eller, smart idé att bita till kaffet, såklart. Nu ska vi se, vi resetar. Vad fan gjorde jag här? What could possibly go wrong? Ner där! Jag bara provar nu, så jag måste ju försöka lära mig på något sätt. Men där är vi förmodligen fast, alltså. Hur fan ska vi komma in där nere då? Nej, det där verkar ingen bra. Vi kan knuffa ner den. Ja, sätt dig och spela dem själv, Kirk, så kan du prova de här. Spider-Man Return of the Sinister Six, Bubsy, Super Return of the Jedi till Game Boy. Det är inga fantastiska spel det där, alltså. Det är inga fantastiska spel det där, alltså. Den vill vi ju inte knuffa dit. Nej, precis, för då kommer vi till dit som vi var förut. För knuffar vi upp den där, då kommer vi typ aldrig åt. Så det där är ju fel. Och knuffa in den där, ingen bra idé heller. Knuffa ner den där skulle vi kunna göra. Men till vilken nytta, det vet jag inte för stunden. När hon borde cosplaya som Buxle Guy. På riktigt bra spel. Har du kommit på mig, Speedmouse? Min bluff. Så någon Shaq Fu? Fast Shaq Fu tar ju typ 5 minuter att klara av. Så det spelar ingen roll. Det kan vi inte sitta och spela. Lämnar vi den där och knuffar bort den där, då är vi ju jäkligt fast också. Jag tror inte att det där är rätt heller. Jag tror inte att det där är rätt heller.
Jag tror inte. Nej, men nu blir det fel. Fan. Jag tror ju att det är den här som ska knuffas först. Jag jobbar på lager, det stämmer. Det stämmer. Det har folk kommit på för länge sedan. Borde ha Desert Bus. Sitter och kör Desert Bus i 10 timmar. Fast med den här chatten så blir det inga problem, Dennis. Det kommer vara fullt ös. Typ, bland de bästa spelen vi har spelat där chatten har varit som aktivast, det är nog förmodligen NBA Jam och Boxer ligger nog riktigt bra. Hyper Load Runner var det många. Så det känns som att folk, när de inte dras med i spelet, så blir det chatt istället liksom. IT till Atari. Jag vet inte riktigt hur jag ska köra det, Barbierman. Det är det som är problemet, annars hade det ju varit. He's on fire. Men liksom, alltså, NBA Jam var grym. Det var en av de bästa genomspelningarna, alltså. Du löser. Ja, NBA Jam är svinbra. På Game Boy var det kanske lite simplifierat, men det var ändå helt okej. Vi fan. Jag ser ju inte ens vart jag ska börja på den här jäkla banan. Ja, jag är stort NBA-fan, så jag bytte linne, vet ni, eller NBA-linne mellan varje stream och grejer. Hela garderoben full med såna NBA-linnen. Så det var kul. Karl Malone var... Nej, men John Stockton var svart. Alla var ju mörkhyade Whisper. Så det var tvärtom. Ja, men alltså jag fattar inte början till det här busslet. Det kan inte vara den, alltså. Det kan inte vara den. Ja, alla karaktärer ser exakt likadana ut i NBA till Game Boy. Det finns ingen skillnad på dem. Höjd eller kläder eller någonting. Ja, fan. Den där är ju fast nu också. Den enda starten jag ser är ju alltså den här till att börja med. Och då kan vi inte knuffa den, och vi kan inte knuffa den här. Vi kan knuffa den neråt, men då är de fast när de ligger bredvid varandra så där. Och knuffar vi den så där så är de fast också såklart. Och då kan vi bara knuffa. Nej, det här är inte rätt. Det är inte rätt start heller. Yes, Draxan! Tack för att du kollade förbi. Tack för att du kollade förbi. Vi ska se om vi hinner klara några banor till här idag, alltså. Chatten har varit on fire idag. Så vi ligger efter våran önskade pace, men jag vill i alla fall klara av bana 4-10 idag. Men som sagt, dit in vill vi inte gröta. Dit in, så där vill vi inte göra. Vi vill få bort den däremot. Det hade varit bättre att på något sätt få bort den så där. Men då är det Rickard, häll lite salt. SNDB har vaknat till liv igen. Nice. Bra, hoppas alla funktioner funkar i forumet och sådär, så att det är helt återställt. Vi kan inte lägga dem så, för då fastnar de. Och vi kan inte lägga den så, för då... Och vi kan inte lägga den så. Kan det vara någonting med... Nej. Rent spontant skulle jag säga... Nej, jag ska bara knuffa bort den här för att enklare se.
Rent spontant skulle jag säga att de här är fast nu också på grund av att det där ligger där. Så vi kan ju knuffa ner den, men då är det kört. För vi vill inte knuffa ut den där till höger. Vi vill inte knuffa ut den där till höger. Fan, jag ser inte vart jag ska börja alltså. Den biten där ska ju inte in där alltså. Jag skulle i praktiken kunna tro att vi skulle knuffa upp den så där, men då är den fast. Och gör vi så där. Ah, i och för sig. Nej. För vi får inte knuffa ut dem så där, för då fastnar de också. Men det här kan vara någonting på spåret. Det här kan faktiskt vara någonting på spåret. Det enda vi behöver göra då två får vi alltid loss. Vad fan det är. Men den får inte ligga där alltså. Den får inte ligga där. Alltså den här starten var ju inte snäll. Kan du få in den här, ge oss ju ingen. Eller, nej. Knuffa upp den. Då kommer vi inte få loss den från väggen, för det ligger två bitar bredvid varandra. Så kan vi börja med att göra sådär. Sådär. Men att knuffa upp, då kommer vi aldrig in där. Då kan vi aldrig göra någonting. Knuffa ut dem sådär kommer aldrig gå heller. När jag inte ens ser starten alltså. Får vi knuffa ner den här då? Det har vi säkert gjort redan. I'm just grasping for straws right now. Nej. Alltså vänta här nu. Nu ska jag bara prova en sak. Jag har hela tiden tänkt att jag aldrig ska in och rota här, men jag kanske ska göra det. Nej, det ska jag nog inte ändå. Men det tänkte jag på något sätt att man kunde typ så här så där, sen så kör man om allting. Sen fast då må precis om man på något sätt lyckas gå så här med dem. Och så säger vi i praktiken att vi får bort den där, så får vi den upp på väg där, och då kan vi knuffa runt den där, så vi ska knuffa allting underifrån istället. Aha, är det första gången du ska springa in till han Mechanical Monkey?
Så om vi gör så där bara för att prova, då har vi skapat den här öppna vägen. Men där är vi låsta om vi gör så där. Men skitsamma, vi låser där för stunden bara för att se. Så kan vi se hur mycket vi kan gröta runt där. Har du spelat sen release eller hur länge har du suttit med Breath of the Wild? Och som sagt, jag vet att jag förmodligen har låst fast mig här. Men... återigen, jag tror att det där kan vara lösningen att på något sätt förstå hur vi ska ta oss in där. Har problem med att fixa vapen in i det sista. Har du kört DLC:erna också då, eller? Precis, men nu är den där fast, den där är fast, den där är fast. Alla de här är fast, förutom typ den där som vi kan göra så med och så. Hellan är så arg. Så det blir korta sessioner? Ja, men då hänger jag med. Okej, så lösningen är ju förmodligen att ta allting den där vägen istället. Ja, skitspel är jag att ta i. Jag gillar inte open world-spel, så därför tyckte jag att det inte var någonting för mig. Men skitspel kan man inte säga att Zelda är. Jag har inte kört DLC:erna. Jag har, men jag har hört gott om dem. Lira, du vet, jag har plöjt alltihopa, så det... Han har nog koll på grejerna. Alltså, vad fan? Nej, då blir det ju tjockt där igen ju. Ifall det ligger två klossar, hur ska jag göra för att... Tjena, Zack Brand. Det känns lika häftigt varje gång. Ja, men kom igen nu då. Nu får lösningen rassla till här alltså. Fan. Där, de får inte ligga så där alltså, för då kommer jag inte åt dem. Fast det är okej att de ligger så där. Eller? För nu kan jag gröta ut de här, men då kommer jag inte åt de här. Det är det som är problemet. Ah! Du har varit jättenära. Här är ju... Jag tror att det där är fel start, alltså. Så jag kan... Fan. Behöver du kaffe? Nej.
Jag behöver sovmorgon för att spela boxen alltså. Det tar på hjärnaktiviteten 8 på kvällen när man är uppe 5. Men alltså fan. Som sagt, här får de ligga hur tjockt de vill. Det är helt okej. Ja, precis. Det är ju först nu jag fattar också att jag förmodligen ska ta undervägen och inte ovanvägen. Som sagt, ligger de så där så är det ju inte hela världen alltså. Men... jag kommer ju aldrig... Knuffa ner den där. Borde inte göra någon nytta alltså. Knuffa upp den sådär. Men det borde inte göra någon nytta heller. Nej, musiken den hör jag inte längre. Sen hör jag fördelen att jag kan ju sänka och höra mina... eller jag kan sänka och höja mina snäckor utan att ni blir påverkade. Så ni har alltid samma volym. Så jag kan ju sänka spelljudet också alltså, om det skulle vara för tungt. Nu är ju liksom allting låst här. Det här är nog den ultimata låsningen man kan göra. Ja, det är ju en cheerful song, Zach Bram. Världen var inte kuliss utan stjärnan i spelet kändes som ett barn i livet. Eller hur, Kristall? Eller hur, Kristall? Det är surt när man inte ser den klara starten heller liksom. Och ska jag knuffa dem där, då måste... alltså det måste vara fritt här på något sätt. Det måste vara fritt här på något sätt. Nice dubben. Det måste vara fritt här, annars kan jag inte gå runt. Och för att göra fritt här, då har jag två val. Ett val är att göra så här. Nej. Det har jag redan kommit fram till, att jag får inte lägga den där, för då den kommer bara fastna på vilket håll. Så frågan är... jag gör ju samma varje gång, jag kommer ingen vart. Speedrun VR, det tror jag inte att det blir. Alltså jag ser inte ens öppningen. Jag ser inte den logiska öppningen. Så förmodligen så har jag inte ens sett. Thank you.
Jag måste kunna gå runt. För när jag knuffar upp bitarna där borta så måste jag kunna gå runt. Så jag kan i praktiken flytta ner dem. Sex timmar speedrun. Men nu blir det ju... Fan, nu blir det ju tjockt här igen alltså. När de ligger i en klump så där, då kan jag inte göra ett piss med dem. Ja, nej. Jag måste ju tänka utanför... boxen totalt nu då. Göra något helt annorlunda. Där blir det tjockt. Där blir det ju i praktiken för stunden inte tjockt. För att jag lägger den där och jag knuffar bort den till vänster. Men ska jag göra någon nytta härifrån så måste jag knuffa den ovanför mig. Vi testar Talking to the Hobbit bara i 3 timmar. Jag har jobbat med Super Mario Bros. 3 kartmusiken från värld 1 under ett helt arbetspass. Det var man började jobba i den takten till slut. Det blev liksom det man gjorde alltid i den takten. Det var jättemärkligt faktiskt. Åh, jag får panik. Jag ser verkligen inte vad jag ska göra. Knuffa in den ska vi inte göra. Knuffa upp den ska vi inte göra. Den här ska vi låta vara för stunden bara. Den kan vi inte göra någonting med. Vad vi däremot kan göra är att vi kan exempelvis knuffa upp den där. Och knuffa upp den där. Och då tror jag att vi får lov att knuffa upp den där. Men det får vi säkert inte. Ja, stjärntrudeluten. Eller Star Song från Super Mario Land. Om och om igen. Vi kan inte bara knuffa upp den där, för då blir vi tjocka. Och vi kan inte knuffa ner den. Vi kan i praktiken knuffa ner den. Och sen kan vi i praktiken knuffa ner den. Och sen... Nu har vi gjort någonting som vi inte har gjort innan. Om det är bra eller dåligt, det vet jag däremot inte. Men så där har det aldrig sett ut när jag har startat. Så det här innebär att vi kan... Ja. Jag vet inte vad jag gjorde. Men det ser ganska bra ut för stunden. Shit, det var ju verkligen bara några få drag. Alltså, gud vad löjligt. Vad jobbigt när jag först trodde att jag skulle ha... Nu ska vi bara knuffa de här rätt också. Okej, det där kanske vi ska lägga på minnet. Att man ska skapa jämna rader så där. Då kunde vi gå in emellan och knuffa fritt dem. Ja, en bana till avprickad idag. Jag måste säga att det är ändå ganska harmoniskt att sitta med det. Jag tycker ju att Quirk är ett svårare pusselspel. Ett mycket svårare pusselspel just nu. Och spel som Hyperloadrunner blev man ju bara sönderstressad av. Hade Hyperloadrunner inte haft fienderna, då hade det inte varit lika panikartat spel alltså. Men respawnande fiender på Nu ska vi inte göra bort oss här eller. Vi kan faktiskt göra oss bort oss på det sista blocket. Tack fanskap. Den satt långt inne alltså. Den satt långt inne. Men spelet presenterar en lösning för oss. Den taktiken med jämna rader används aldrig. Ja men precis.
Yeah! Pusselspel ska vara utan fiender, helt klart. B, G. Okej. Rakt på nästa pussel. Vi kan inte knuffa den här rakt upp för då fastnar den. Okej, jag har någon anledning fick jag inte backa det där. Det var ju märkligt. Men vi kan exempelvis knuffa ner den här för att sen knuffa ner den. Knuffar vi in den, kanske vi inte kommer runt. Vi håller pusslet där så länge. I praktiken här nu då så skulle vi kunna... Timing i Happy Loadern var löjligt. Ja, du tänker på i de här extra rummen, ja. Det var bara en dum grej som gjorde att man var tvungen att gå in och ut hela tiden ur. Nej, det var ingen höjdare grej alltså. Tack, Rickard och Gamesmurf och Mighty Mugo Scarcrow och Gamesmurf. Nu i praktiken så kan vi knuffa den här rakt upp. Nej, det kan vi inte alls. Jo, om vi kommer från annat håll, men inte från det här hållet. Så den håller vi en stund till där. Den här kan vi lägga tillbaka, så vi kan ta oss igenom här. Men då är vi låsta. Vart är liksom... För vi kan aldrig knuffa någonting här, utan vi måste nog ta oss hit. Och vi måste ha en... Okej, vi får experimentera här lite. Så om man gör så där... Och så gör vi så där. Och sen gör vi... Det där är inte bra, för det blir ju låst. Nej, vi börjar om här. De vill att vi ska skapa en gång på något sätt. Och det här... Det här är nog passagen som är nyckeln. Så vi kan börja med att göra så där kanske. Och första gången kanske vi måste helt enkelt... Ja, precis. För nu, kolla, nu har vi en passage här som vi kan göra så här med. Så nu kommer vi alltid igenom här. Om det är bra eller dåligt, det vet jag inte. Men vi kommer alltid komma igenom där. Så den spar vi till sen. Och den spar vi till sen. Nej. Jag tänker att biten två steg till vänster. Inte den till vänster, utan den till vänster igen. Jag tror det är den vi vill få ner här nu. Finns det någon story? Ja, vi ska se vad storyn var. Boxel is a game, Boxel is a puzzle, Boxel is the go anywhere brain teaser for the Game Boy that you just can't put down. The game is based on moving crates around in a warehouse, but manual labor won't win the game. It takes brain power to move boxes into their proper spaces to clean up the room and get to the next screen, and the next screen, and the next screen. The puzzle keeps coming, over 100 different screens in all. It's Boxel in the mind. Plus you can pick your puzzle, edit, you never get bored once you get Boxel. Ingenting på baksidan, men det är någon tjej som håller på att impa på hela tiden. Så det kan ju ha med henne att göra alltså. Som sagt, Brain Power låten. Ja, den ekonomiska revolutionen, den var... Ja, det blev svart på den. Men frågan är om det är skärmen och inte framerice. Jag vet inte. Ja. Jag vet inte. Kolla på det sen. Nej, precis. Framerice, den borde ju synas där, tycker jag. Ja. Nej, men det är konstigt om den skärmen och inte de skärmarna. För det här är samma skärmar. Ja. Så ja, jag vet inte. Jag vet inte. Det kanske är ju sådana kontakter liksom. Ja, precis. Fast... Den skärmen är på en separat kontakt. Den är inte på den kontakten, för den får inte plats. Nej, vi tar det sen. Gamesmurf, been there, done that. Been there, done that, säger Gamesmurf. I praktiken så borde vi kunna lägga den där. Men vi kommer ju aldrig komma förbi den här.
Fobla, det var länge sedan jag var här nu och skriver Fobla. Så jag tänkte ge dig lite support bara för att jag kan. Tusen tack Fobla. Du ska även få, om du vill, med de där pengarna Fobla. Om 2 veckor så firar projekt Gameboy 1 år. Så det innebär att jag ska sitta och spela skitspel i en hel vecka. Varav då jag självklart ska spela ett Gameboy-spel onsdag den 21. Den riktiga ettårsdagen. Så om du ser här nere i layouten Fobla, så ser du att det står ungefär 2000 spänn på Bubsy, 700 spänn på Star Wars och 600 spänn på Spider-Man. Så vill du lägga dina 250 kronor i någon av de här potterna, Så kommer jag helt enkelt spela 3 Bubsy-spel eller 3 Star Wars-spel eller 3 Spider-Man-spel under hela den veckan. Så antingen så vill du kanske dryga ut Bubsys ledning, du vill ge Spider-Man lite support som ligger sist, eller så kanske du älskar Star Wars och vill helt enkelt se till att Star Wars kommer närmare Bubsy racet. Spider-Man is a great game, says Legs. Let's see. Okej. Återigen, jag tror ju att det är bra att fria den här. So great. Many great. Much wow. Det är verkligen Star Wars till Famicom ett skitspel. Det får vi se, Andy One. Det får vi se. The time will tell, Andy One. Jag vet ett spel som alla älskar, som är ett riktigt skitspel. Och varför de säger att de älskar det är för att de inte har spelat det. Och det är Super Back to the Future 2 till Super Famicom. Det är fruktansvärt dåligt. Helt horribelt dåligt. Skriv i chatten bara Fobla. Skriv i chatten bara. Vill du dela upp pengarna på de 3 olika så är det helt okej också. Och vill du ge dem till Spider-Man så ger vi dem till Spider-Man helt enkelt. Eftersom du skriver ut hos en Spider-Man där. Spindelmannen, ingen vill komma sist. Tusen tack Fobla. Oj, så mycket pengar som inte Spider-Man har. There's other Gameboys, but 3 is the best. Back to the Future är fantastiskt mycket grafik. Oj, skitspel. Ja, grafiken är det inget fel på. Grafiken är det absolut inget fel på. Men Back to the Future, Super Back to the Future 2 till... Nej! Jo, Super Back to the Future 2 till Super Famicom. Är det värdelöst? Is Spider-Man 3 the best Gameboy? I think... For me personally, like, I would say the first one. But I haven't completed the first one. I played it a long time ago. A long, long time ago. Återigen, jag tror att det här är en bra start. Knuffa in den där till höger ger ingenting bra för stunden. Ja, men precis, Celsius. Det är det vi snackar om. Alla tror att det där spelet är bra för att AVGN liksom ger intrycket av att det är bra. Men Super Back to the Future till Super Famicom är fruktansvärt dåligt, Celsius. Fruktansvärt dåligt. Som sagt, grafiken är jättefin, men that's it. Det finns inget bra med det här spelet. Usch säger jag bara. Vi tog oss igenom det för några år sedan och det är horribelt. Three is interesting. There's a lot of controls for 2 buttons. I actually got one complete in box, Legs. I should check the manual someday. Ah, det är okej, Celsius, det är okej. Lyssna på ett halvt öra, du.
Vad fan vill de på den här banan då? Knuffar vi upp den så är vi tjocka. Och så knuffar vi den dit och så. Nu är det till sån här bana som inte ser. Jag ser inte vad de vill. Det kan vara så att alla block ska ta sig genom här också. Då behöver vi börja med den här. Ha det bra, Scarcrow. Tack för att du kollade förbi såklart. Så. Tror du bara fanns det igen? Därför jag inte fattar när det sa Super Famicom. Nej, jag tror bara den här finns det Super Famicom. Jag tror inte det finns det Genesis, det spelet vi snackar om. Celsius, när man åker runt på skateboarden i typ så här lite anime-aktig stil. Det man skulle kunna göra, nej, det är inte alls man skulle kunna göra. Och ska vi ha den där gången öppen så måste vi ju... Och vi kan aldrig knuffa in någonting här. Vi kan däremot knuffa grejer... fan. Bara för att bevisa för mig själv. Knuffa grejer hit. Ja, vi kan knuffa den dit faktiskt. Det där är helt okej. Det var bra att jag knuffar den sådär. För då öppnar vi upp en grej. Och då kan vi göra så där. Nej, det kan vi inte alls göra. Den där starten var inte dum dock. En stamla. In 2080. Yeah, we had a viewer last week, Legs, that just asked, are you like a Suckerbun fan, or why do you play this? Are you supposed to play all the Suckerbun game, or? He was confused to say the least. But it's all right. It's all right. It's all good. Nu börjar vi skapa en fin gång här alltså. Eiropu, tänk. Back to the Future Port 3. Precis. Då snackar vi inte samma spel, nej. Vi blir ju utelåsta. Vi blir utelåsta här och var. Knuffa den här uppåt gör ingenting. Knuffa den neråt ett steg är helt okej. Knuffa den neråt två steg, då kommer vi inte in. Och om vi bara gör så där, då kommer vi ingenstans heller liksom. Men vi skulle i praktiken kunna göra så där. Och så där. Tjena Paltor, så jag inte svar på Insta. Det är okej, Paltor. Jag var bara så nyfiken när jag såg att du hade fått den på posten. Se vad tvungen att fråga. Då vet jag att du svarar helt enkelt när du har tid. Och välkommen till mera Buxel. Välkommen till mera Buxel. Skulle vara nice att... Alltså jag tror ju ändå på den här. Den här lilla grejen jag skapade här. Den känns bara bra. Men sen är det ju blocket ovanför mig som låser den rätt hårt alltså. Min plan. Jag vill ju på något sätt liksom få loss den här biten. Ja, nu vet jag att jag låst en bit, men det var bara för att jag experimenterade. Så då släpper det ju här, och när det släpper där, då kan jag börja få loss andra också, som exempelvis
den här biten. Och när den biten är lös, då kan jag kanske exempelvis få loss. Ja, då ska vi nog rota med. Ja, vi är på gång som fanskap skriver. Koppling. Yes, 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 Grusove, tack för att kolla förbi. Vi syns såklart. Ja, det där känns som en bra start, för då har vi inte låst dem där. Men jag, nej. Det måste vara senare. Och som sagt, upp med den där. Öppna en gång här. Herre. Och så där, då kommer vi ju. Ja, det är kanske inte jättedåligt. Vänta nu. Jag har knuffat upp den där förut. Det där gör att jag skapar en gång. Ja, men nu ska vi se. Och där skapar vi också en gång. Och helt plötsligt så fick vi våran gång vi behövde. Ja, bra. Jag gick och nynnade den här på jobbet idag faktiskt också, Cordova. För jag var pepp på att komma igång och köra boxer idag. Det är skön avkoppling och det är... Jag vet att det varit mycket Tiny Ten där på slutet, alltså med mycket, mycket Tiny Ten streams och grejer, så det känns skönt då. Nej, jag har låst det här nu, va? Det ser låst ut. Jag kan ju såklart fria upp den här sen. Det. Men jag kan ju inte knuffa den så, för då är det kört. Och jag kan inte knuffa det så, för då är det kört. Ah, det var fan låst där. Jag är helt säker på. Snön börjar smälta så livet leker. Det var som fan. Men då måste vi gå här. Det här kommer vi inte igenom. Nice singing, Mo. Nice singing. Fan, det såg ju bättre ut förra gången, men nu... La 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 la. Nej, vi skiter och flyttar dem där i början. Battlebots, kvällen är räddad. Nice. Jag förstår det, Rickard, efter boxel så jag förstår att du blir rastlös alltså. Men frågan är om jag knuffar nog den här ner förut. Och det är då jag låser biten. Took a bath, owned Ultra Gear. Nice, good job. How many coins did you get donated? Jag har aldrig spelat Boxel 2 faktiskt, Cordova, så det kan jag inte svara på. I've got some apples and now that's all I can. 50, nice one. Really? Oh, that's the new Emily emote.
her top tier emote. Knuffa ner den sådär, alltså, blir ju inte bra. Det blir ju inte bra. Hate was just sad for him. Ja, fan, det där är inte rätt. Det där är inte rätt, alltså. Och sen, nu ska jag bara se hur det ser ut när vi... Nu har vi inte vår kära fria gång här. Jag vill se hur det ser ut när vi gör så här. Ah, goddammit. Just darn it. Problemet här nu är att vi måste gå runt. Fast det där är ju... Det där är ju okej. Varför är det okej? Jo, för vi kan knuffa bort dem där. Nu är ju problemet dock att han precis... Tack vare att vi inte har flyttat den där biten så kommer vi inte igenom där. Ättestupa. Down the ättestupa. Om du känner att det är jobbigt och du fast har tänkt på Arthur som nötte samma bana i maj 5 timmar innan han klarade den idag. Ja, en bana på det sättet, Grinch, är ju... Är ju tungt, alltså. Kul att se att Mario Maker lever vidare. Ja, problemet här nu är att det blir tjockt här. Fan, det känns ju... Ja, det finns ingen anledning att kunna få upp den här biten. Det känns ju som att den biten skall dit. För knuffar den till vänster, då stoppar vi våran gång liksom. Så det låter ju som att den ska dit. Och det känns ju som att det ska... För nu kan vi röra oss fritt här liksom. Och det är bra att kunna röra sig fritt. Sen är ju frågan om den här ska vänster eller upp. Vänster eller upp. Inte ska vi väl börja med de här borta. Nej, för vi kan inte få ut dem från väggen. Jag kan tro att de är en lösning av pusslet förr eller senare. Men kan du få den här till vänster? Då öppnar vi upp där. Alltså, är det redan nu kört tack vare att den mittenbiten ligger där? Till vänster om oss. Om man gör så där. Sen knuffar man den till vänster. Sen knuffar man den upp där uppe, då är den fast. Känns som att just nu kommer jag till den här samma scenariot hela tiden, för att jag inte tänker utanför lådan. För nu kommer vi hit igen liksom. Vi kan ju liksom knuffa bort den där exempelvis. Men jag tror inte vi kommer åt mittenbiten. Jag tror inte vi kommer åt mittenbiten.
Så jag tror inte att det här är lösningen. Men det kan vara bra att knuffa på lite lådor för att få se en ny syn av det hela. Ja, men precis vad ska jag känner ju att det är mittenbiten här som är problemet. För nu kan vi ju exempelvis... Vi kan ju liksom få upp den där på något jäkla sätt. Men vi kan aldrig... För knuffar vi den så... Ultra-greed and ultra-greed are two different faces. En bana som tog 30 minuter. Han nötte den när han tog lunch och lite fler jobbet. Ja, alltså att kunna bygga sådana banor Gange är ju en... Kunna bygga sådana banor är ju en konst i sig också bara. Yes, yes, Cordova, tack för att du kollade förbi såklart. Vi syns. Vi måste börja det här pusslet på ett annat sätt. Men om vi exempelvis börjar med att knuffa den dit. För att få mittenbiten hit. Då kan vi liksom inte knuffa på, fast vi kan... Okej. Nu ska vi se. Kan vi på något sätt, för nu kanske vi kan få bort den där biten med tiden. Så om vi gör likadant som vi har gjort. Jag tänker att man knuffar den här. Alltså nu måste vi knuffa den uppifrån. Den kommer ju... Det känns som den måste bort innan det är dags med mittenbiten alltså. Det jag vill är att få den dit liksom och få bort den. Alltså vänta, nu kanske jag såg något. Nu såg jag kanske någonting som jag tänkte på förut. Och sen tappade jag den tråden. Så om vi återigen... Vi måste knuffa upp den här. Eller? För att göra det jag vill. Fan, vad var det jag tänkte nu då? Nej men god kväll Pontus, välkommen. Till de sista tappra 10 minuterna boxen. Jag hade någonting på G bakhuvudet här alltså, men det vill sig inte just nu. Jag tänkte att jag på något sätt knuffar bort den där till höger. Men det vill jag inte, för då kan jag inte knuffa ner den mer. Den här klarade du var nära förut. Har du spelat Stardew hela tiden eller Emily? Säger hon bara. Men om jag var nära förut så måste det fan vara alltså den här grundtanken jag hade från början. För det här känns som en bra grej. Och då är det någonting jag har gjort fel här i början. Och för att vi inte ska låsa den här biten för hårt så tror jag ju att vi måste knuffa den här uppåt. Eller? Nej. Fan, vi måste nu knuffa den dit alltså.
Och sen måste vi nog knuffa den dit. Nej. Inte det heller. Och så gick jag ett steg så jag fick inte lov att backa det där. Jag tycker att det där känns rätt alltså. Om vi gör så där, då kan vi knuffa upp det där blocket. Och vi kan knuffa det till vänster. Men det känns som att vi vill knuffa det här blocket. Men knuffar vi det neråt, det är då vi låser det. Det här har vi gjort så många gånger. Nu måste det vara låst. Knuffar vi det hit, så kommer vi inte åt det blocket där heller. Ori 7 Gold Ride. Vi måste gå ovan vägen. Vi måste gå ovan vägen. Om vi håller den där, vi skiter i det där i tagen igen. Och ska vi gå ovan vägen, då vill vi göra så här. Men vi kommer ju inte in här då. Fan. Not the hero isn't even on the disk. Lame. Fan. Det känns så logiskt att det ska vara sådär bara för att man ska kunna gå. It's the American race, I can't download it. No. But you can like get a... Oh, sorry. You have a normal version. Alltså, vad fan? Visst blir vi låsta när vi gör så där. Det är det jag gör hela tiden. Eller blir vi inte låsta? Är det jag som tror att jag blir låst? Det känns som att vi blir låsta. Ja, tack, det blir låst. Vad är det jag missar då? Vad fan är det för liten skitgrej jag missar? För jag kan inte knuffa den. I praktiken så kan jag ju flytta den dit. Men det ska inte göra någon skillnad på pusslet. Mot när jag flyttar den dit. Yes, Rickard! Tack för att du kollade förbi, såklart! Syns imorgon. Självklart för mera Voxel! Thank you.
knuffa upp den. Ja, fan. Det var jävligt lätt att låsa sig på den gamesmurf. Så förmodligen så måste jag ju börja helt annorlunda och tänka utanför. Utanför den ramen jag har fastnat in i. Men knuffa den så där då är den ju fast. Och knuffa ner den så är den fast. Den där kan vi inte röra på ens. Den här kan vi röra på i praktiken. Men det ger ingenting mer än att vi kan göra så där. Och sen knuffa ut den dit. Men varför skulle vi vilja knuffa den dit? Det där ger ingenting för stunden. Och även om vi knuffar ner den dit, så kommer vi bara knuffa den till höger när vi ska in där sen. Så det, nej. Det känns som en senare del av pusslet. Och knuffa upp den här gör ingenting heller. Så det, jag är fortfarande osäker här på hur jag ska göra om jag ska... För om jag knuffar den dit, då får jag inte den hela gången som jag vill ha för att kunna gå runt. Knuffar från den. Så den vill ju liksom inte. Och jag kan ju knuffa upp den här, men när jag går in där, men det... Okej, nu har vi gjort någonting nytt. Eller jag tror du provar en sån här reset. Ja, jag har gjort så mycket fanskap så jag... Men den här är dock helt ny. Nu har vi skapat någonting vi inte gjort innan. För den här kan vi knuffa längs hela vägen där sen. Och den här kan vi säkert knuffa ut på något jävla sätt. Halvt rätt, ja men precis. Det blir så när man testar nya grejer helt enkelt. Knuffa upp den så där, det ger ingenting heller. Så är ju frågan. Om vi knuffar upp den så där, det här ger oss ingenting heller. Men att knuffa den till vänster. Det vi däremot kan göra är att vi kan börja flytta på den här nu. Varför, det vet jag inte. Oj, där ska den inte vara. För det där, ja precis, nu har vi skapat en ännu större öppning. Men knuffa den uppåt ger oss ingenting. Knuffa den till vänster ger oss ingenting. Och knuffa den uppåt där. Ja, vi kan ju knuffa den uppåt två gånger och förmodligen komma åt den senare. Men det känns inte rätt heller. Varför ska den ligga där uppe när vi ändå inte kommer in där borta? Nu får vi den dit, då kommer vi inte åt blocket till vänster. Nu är det ju blocket till norr som är problemet. Ja, vi kan ju knuffa den här till höger också. Eller neråt. Men då är det här blocket just nu som vi inte kommer åt.
Alternativ så är det den här som ligger liksom helt galet. Men den har vi bara knuffat uppåt lite. Det är svårt att tro att... Så frågan är... Stupid box was back again. Sorry Mo, but thanks. Thanks anyway. For clicking on that stupid box. Vi måste ha gjort fel här. Vi måste ha gjort fel här. Vi kör en snabb repris här igen. Ska vi se om jag kommer ihåg hur jag gjorde. Jag gjorde sådär. Sådär. Nej, vänta nu. Då vill de att vi ska göra... Nej, det kan vi ju fan inte. Ja, jag förstår det fanskap. Jag antar, fan. Det känns, om vi gör så där. Och så gör vi så där. Och så gör vi så där. Sen flyttar vi den här hit for some reason. Men det är där vi låser ju. Det är där vi låser. Asså. Det är den här nu som jag är... Fan. Vad är det jag missar med den då? Det känns som jag måste göra någon förberedelse med den där. Vi vill gå där. Fast jag har ingen anledning att göra det jag gör. När jag ändå kan knuffa den där fram och tillbaka. Ja, nej, skitsamma. Klockan är över 9. Jag klarar inte av den här banan idag. Jag behöver nog en liten vilopaus för att klara. Ja, men precis, Kristall. Jag kände det också. Den släpper väl direkt imorgon. Nu ska vi se. Bana 4, 6. Jag kan sitta här i en halvtimme till utan att komma någonstans. 6 timmar. 34 minuter och 24 sekunder. Yes, tack för ikväll allihopa. Onsdagspeppen och allt är klart. Snyggt games. Ja, imorgon tar vi den fanskap. Inga problem. Jag hade sett sig vakna mitt i natten. Nu vet jag. Only 7 have... Yeah, you can be proud, Mo. You already did this game. Idag ska vi faktiskt hosta Speedmouse
För Speedmouse sitter och spelar Not Another... Nej, jag säger alltid Not Another. Den heter Another Metroid 2 Remake. Speedmouse är rätt så ny på Twitch. Och han försöker faktiskt fixa sina 50 followers. Så vill ni... Och han ska spela en jäkla massa Mega... Min stora är nästan sönder. Han ska spela en jäkla massa Megaman-spel efter... Another Metroid 2 Remake. Så stick till Speedmouse, säg hej, lämna en follow på, han har köpt på svenska såklart. Och så får ni se Metroid hos han en vecka eller två nu, och sen är det Mega Man hela tiden. Thanks for today, oh dear, and everyone else speaking English. The stream is done for today. I'll continue Boxel tomorrow. Thank you for all the support, and catch you later, everyone.